Där är min hemmaplan, Twitter. Ja, faktiskt. Okej, vill du öppna och kolla om man hör oss? Den kommer vara typ 20 sek efter. Vilken har vi här? Får bara se vad är det här. Är det 45 eller är det 01? 03, okej. Hallå, hallå, hallå. Jag vet inte om ni hör oss. Ja, men det är perfekt ju. Okej. Ska jag ha den här chatten? Ja. Nej, men chatten kommer vara här. Vi hör er. Här står det. Så vi kommer ha så här. Så brukar jag göra. Eller så kan vi ha chatten så här faktiskt. Ja, faktiskt. Vi behöver inte se oss. Ja, men varför? Ska vi inte zooma lite på oss eller? Det är inte långt bort. Vill ni ha en zoom eller? Vad säger ni? Koulibaly startar, ni vet det, min gubbe. Kom igen, ska vi zooma lite eller? Ja, du kan zooma. Zooma lite ska vi se. Jalle stressad. Ja, ni ska... Nej, inte där, inte där. Utan där uppe. Det finns en liten sån grej. Den där lilla svarta där framme. Där. Så. Ja, nu... Ja, ni får säga till om ni inte ser oss. Några överraskningar i startuppställningen. Ja, Koulibaly startar. Ali in från start också. Ja, men det hade väl ni ropat på. Ja, men det var verkligen inte klart att han skulle komma in. Och jag vet inte varför den inte fattar att det är två skärmar. Det vill jag ha. Säg till när ni är. Yes, vi kommer tajma vår match. Abbe, vi tajmar vår match när det har gått 3 minuter. Så jag har uppe en countdown timer som kommer tajma vår match när vi är uppe 3 minuter. Som vanligt så kommer vi titta på era fantasylag och skratta eller hylla dem. När vi är i halvlek. Jag ser att vi är här som vanligt. Pellis är som vanligt. Kul att se er. Alex the Swede också här. Efraim har varit här några gånger. Saga, våran egen livescorer här. Så att det är många, många av er som är här hela tiden. Förlåt om jag missat någon som har varit med innan. Redan 35 pers som har hittat in i streamen. Vi har knappt varit igång i en minut. Och ändå är ni redan här. Vi tackar så mycket för det förtroendet. Så, som sagt, vi kommer synka tiden när det har gått 3 minuter i matchen. Jag har preppat countdown timern så att vi kommer vara redo när 3 minuter har gått. Tills dess så kan vi väl bara nämna att just nu så ligger vi på 01, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Trasig också undrar varför du inte är på plats. Ja, vi har barnen den här helgen. Så jag fick välja att åka i kuppen eller idag. Och då valde jag att åka i kuppen. Och det är en fett lång resa. Så 2 gånger på en månad är ju svettigt. Jag hade velat vara nere. Ja. Det är klart Tottenham ligger under. De har... Alltså Newcastle har Isak, vad menar du? Har Isak gjort 2 eller? En i alla fall vet jag. Vem gjorde den sista? Inte Gordon bara snabbt. Vad händer nu? Alexander Isak, 2 mål! Oj, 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 oj. Vad han har show. Hej Angelica, välkommen. Angelica har också varit här massa gånger de senaste. Varför Grazy inte? Men han spelar in egna videos då. Aj, vad helvete. Hur mycket får jag svära? Du får svära hur mycket du vill, så länge det är på svenska. Ja, då kommer. För att på engelska förstår YouTube att det är svordomar. Då får man en... Okay. Då är de inte glada på oss. Men det står... Det stod något om... vad tror jag alla om kryss? Eller vad var det ens? Vi måste fixa countdown timer också. Det stämmer att det inte blir 2 skärmar. Vad jag tror på riktigt. Jag tror på samma resultat som sist. 2-0 i paus. 3-1 slutresultat. Jag menar, Mjällby kan inte ta 9 poäng på 3 matcher. Det är fan omöjligt. Men allt kan ju gå. Alltså, vi får se om AIK är lika dåliga som vi har varit i de två tidigare matcherna. Våra första halvlekar har ju varit hädiska. Hur gör man? Så, där någonstans. Har ni klockan och var vi är i matchen. Så där kan ni följa var vi är. Vi vill också, som ni vet, ni som har varit på stream sen innan. Skicka nu vad ni tror i matchen. Inte bara fråga Jalle. Skriv nu så kan ni sen claima poäng. Men inte som folk brukar göra. Man skriver ingenting och sen säger man åh, jag visste att det skulle sluta så här. Ge mig lite större skärm på matchen. Ni? Ja, du ska få det strax. Jag ska bara försöka fatta. Med pappa går det... bra, det är ganska lång rehab för honom. Han är på benen först i sommaren igen. Så han är sjukskriven i 12 veckor. Men han blev väldigt glad för sina presenter och sådär.
Hälsningar från Finland. Jag är halvfinne. Shoutout till Finland. Koulibaly till vänster. Ja, så han har ju varit väldigt dålig. Men om det är någon gång han har varit bra så var det ju faktiskt när i den här matchen, alltså samma match i kuppen. Där tyckte jag han var inte så bra offensivt. Man stängde mycket def och de spelade med ett femman och mitt fält. Så jag tror att det är väl det Berg har sett, I guess. Ja. Och ni vet ju att Koulibaly är min gubbe tillsammans med Musa Gurbanli och Pinas. Så att vi jobbar Koulibaly alltså, ser idag. Du på den här gubben? Ja, Ali alltså, vilken spelare det är. Oh, oj, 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 oj. Kärlek till Valle, absolut. Tack så mycket. Ja, vad fina ni var alla som kommenterade och sådär. Det där pappa rördes till tårar sen när han har fått höra om allting. Ja, kom in med 11-0. Kolla på dem. De är 3-1 till Hjälby eller 1-1 säger Saga. 0-0 säger alla. Alex de Swede säger 1-2 Gnaget. Sätt in den på Tyko. Nu då. Skjut! Faraj skjuter! Tätt utanför. Det är ett ruskigt dåligt avslut. AIK har börjat matchen bra. Jag ska försöka klura ut hur vi kan få två skärmar så att vi alltid kan se chatten. För det stör mig att vi inte kan göra det. Alltså jag är så avundsjuk på alla som står på borta stå. Faktiskt. Press. Selina har varit lite sådär i början av allsvenskan. Håller med, men det är också, han spelas ju på fel position. Ja. Så det är kanske svårt att vara bra då. Ja, nej men 100%. Jag tycker det är bra att bänka Selina. Han behöver höra att... han behöver väl få den och känna att fan ska jag lira här så... Behöver jag leverera. Övertygad om att han får minuter idag. Och de minuterna behöver han visa mycket på. Så är det. Kribben, hallå? Så ja. Fart nu då! Ja, alldeles strax kan vi fokusera helt på straffen. Såg du kollegialistpassning precis? Nej, var det katastrofen? Oj. Den är 2 meter för hög. Herregud. Alltså den här killen har blivit såld till Premier League. Man får inte glömma det. Det är hur. Alltså ibland när man ser honom spela fotboll så tänker man att han blev såld till Norrby och inte till Premier League. Så, nu. Yes. Så där. Då kan vi göra så. Och så är chatten här. Okej. Okay. Ja, då gör vi så här då. Då får du läsa frågorna därifrån. Ja, men jag läser upp. Så fokuserar på matchen. Oj! Kolla Faraj. Hitta Faraj. Jaha, var det du ville göra? Ja, exakt. Ja, det är Ctrl P och sen, det visste jag. Nej, jag vet, men det här är ju Mac. Jaha, okej. Så den håller på lite... Koulibaly! Oj, ser ni skottet? Jag säger till er, Koulibalys match idag. Ber att inte Koulibaly startar derbyt än så länge. Ja, det är väl ja, vi får väl se. Man vill ju åka till Strandvall någon gång. Känns som en riktigt skön arena. Du har ju varit där. Vad säger du om det? 5+ arena. Alltså det var ju minus 23 när jag var där och blåste. Men alltså jag gillar ju de här gamla vallarna. Naturgräs lite på vischan. Det är ju fint alltså. Så att jag har inget ont att säga om Strandvallen så. Faktiskt. Det var första gången jag var där och det var en fin upplevelse. Ja. Går det att höja ljuset på den här tvn? Jag är fucking dålig. Nej, vi kanske inte ska försöka med det. Jag vet inte, det borde gå. Var det fjärrkontrollen? Jag börjar bli gammal, dålig syn du vet. Det farliga är ju när det är så här dimmat ljus. Mina glasögon ligger här till chatten men jag vågar inte riktigt visa dem än. För allmänheten. Vad är det här då? Gå till bildskärm. Måste vara bildskärm. Ja. Det är kul att vi båda har jobbat med att hjälpa folk med att göra sånt här. Ja, så vill jag känna den där. Men den ena är sämre än den andra. Okay. Bildlägesinställningar va? Vad är det här för dålig skärkontroll? Ja, vi ger upp på det här. RBTH, våran
vår bästa värvning under benchen hittills. Ja, alltså, ja, det går väl att argumentera för det, ja. I och med att förutom det, alltså, fotbollsmässiga, så har han ju också kommit in som en ledare och en utav kaptenen och hela den biten. Och det var ju mycket det vi sökte, alltså var ju ledare i truppen. Så att det är faktiskt inte så konstigt. Eller det, jag tycker att det är en ganska rimlig shout. Så. Sen går det väl att argumentera för Anton Saletros. Så också. Det går att argumentera för Pittas också. Men en utav dem, absolut. Ja, 17 börjar direkt med våld här och säger eller våld, men ta bara på dig glajerna, din mesa. Han valde att vara offensiv idag, Mr. Nej. 17. Nej. 17. Men alltså, de är bara bra på här. Nära håll, mina glasögon också. På den här hållen som vi kollar på tv så hjälper de inte så mycket. Kommer Johan och Jocke in sen i Discord livestream? Jag ska, nu när vi har fått upp allting så kan jag börja skriva till folk, men jag ska först köra en alltså det beror på hur Insta. Det går. Ligger vi under vill jag inte ha att göra med de där två. Så, där ska de fick överleva. Alla får överleva sina stunder. Vi ska se. Yes, sån utbyt. Jag kommer också följa mitt eget Premier League-lag eftersom jag redan har blivit ghost ship i Allsvenskan. Jag kom på nu. Så finns det ju inte jättemycket. Jag jobbar Pittas och Saletros mål här. Men AIK får jättegärna släppa in, för att vi vill inte att de som har AIK-backar, om man nu har det, ska få poäng. Vem har det? Då är man ju sämst på fantasy. Ja, då är man faktiskt ganska dålig. Fundera lite på att ta ut Saletros ur fantasy. Ja. Jalle? Tja. Jag sitter live på YouTube, så du får vara snabb. Fundera lite på att ta ut Saletros. Nej, Abbe, gör inte det. Vad har vi? AIK ser inte lika usla ut som de gjorde i första två. Nej, de har börjat bättre. Så att ser väl OK ut. Bra, jag ska köra våran Insta här. Yes, då var vi som vanligt då när det är Allsvenskan på helgerna och bortamatcher för Stockholmslagen live på YouTube. Jag sitter här med Jalle. Vi tittar på AIK Mjällby och reagerar på den. Så kom in på YouTube alla. Hej, han som sitter bredvid dig igår, han ser ut nyklippt ut, här han har varit frisören, fråga om han varit och klippt sig. Ja, Alexander Styrman, du och dina frisyr, han har kört varje dag, skriver han något konstigt om några folk sår frisyr, men du har rätt i alla fall om du frågar. Jag var och klippte mig igår. Jag fattar inte vad Styrman säger. Du såg inte det nu. Vadå? Om du hade kollat på min frilla. Jo, du har ju fresh fade. Det är 100%. Och den är bra! Ja, slut. Det ser bra ut. Vi har 12 väldigt fina minuter. Så här bra har ju inte AIK varit i inledningen av match någon gång. Och tänk om man hade kunnat få... Ja. Jag har sagt 2-0 i halvtid. 3-1 slut. 72 pers här inne, tack så mycket för att ni är inne och tittar. Har ni frågor så får ni skicka dem. I halvlek kan man prata om lite vad som helst. Vi vill också att ni hjälper oss hålla koll på att Haaland inte gör mål. Eller jag vill det i alla fall. För att jag har kom igen nu då! Som inte har som kapten. Saletros med hörnan här då. Kan vi få se matchens första mål? Många AIK-spelare inne i boxen. Inlägget är bra, men nickas undan av Mjällby-spelare. Det Aki gjorde där, det var ju det man lärde sig när man var liten, att andra bollen ska man bara döda. Inga risker. Länk, så. Yes, jag lägger upp, om ni undrar varför jag tittar ner så lägger jag upp på Instagram här. Kom in och titta med oss. Eller gråt. Fan, det är min tur att lägga stryktipset idag också.
Det är livsfarligt och jag kom på det här på vägen hit så att jag har inte lagt stryktipset så jag måste lägga det under tiden. Kom igen då, snett inåt! Hörna igen, det här ser riktigt bra ut. Är det någon match parallellt? Nej. Jag tror inte det faktiskt. Men vi har Saga med oss som brukar vara bra på att berätta om vad som händer i alla andra matcher. Ja, men det är mycket bra. Om det är någon match vill jag höra. Jalle, hur många derbyn vinner ni? Vi alltså tar poäng eller vinner. Vi kommer vinna mot Djurgården gånger två. Jag tror att vi tar 10 poäng i derbyn i år. Två gånger Bayern, en gång 4 poäng mot Djurgården, 6 mot Bayern. Okej, spännande. Vad tror ni? Vi har Styrman igen. Hej, fråga om han brukar få börja i frisörstolen först eller om han brukar få gå direkt och tvätta håret hos frisören. Styrman älskar. Det var mycket länge sedan jag behövde tvätta håret hos frisören. Ja, Christian skrattar lite åt att du firar 12 bra minuter och säger att det är klassiskt. Nej, men vadå? Jag har sett de första 45 gånger två har det ju varit. Ja, det har varit alltså, uselt. Hej! Åh, Saletros, nu vet ni vad. Nu måste jag få in han och köpa en andel. Ska du lägga stryket åt mig, eller? Nej, jag är ingen stryktipsare. Jag håller koll på. Kom igen då, Saletros. Okej, den är inte så bra. Jalle, när vann ni Bayern borta sist? Ja, det var kanske ett tag sedan, jag vet inte. Det har inte jag i huvudet nu, men vi kommer göra det igår. Bajen är skräp. Om det är någon som vill donera pengar så kommer pengarna som ni donerar gå till Jalles lunch här. Jag är skithungrig, jag inte äter någonting. Saletros frispark går mot mål men är inte nära. Törnqvist ganska enkelt. Han får så mycket räddningar också, det är mest irriterande som finns. Har Mjällby släppt in mål i år? De har väl två raka nollor, eller? Ja, jag tror det. Sjukt. Sant, Alex. Men det är ändå lite av ett lag med att bästa AI-kort hittills i Svenskan är ju tifot i premiären. Ja. Det är inte en dålig analys. 4-0 Newcastle mot Tottenham. Oj. Oj, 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 oj. Isak igen, eller? Jag hoppas det. Aj, där kan axeln gå. Han har haft problem med den axeln också. Ah, skönt. Fabian Kjær, alla har gjort mål. Tottenham får stor stryk. Tottenham och Alexander Isak har show. Kul att följa grabbar back to back. Och det är inte möjligt. Oj, vem är det? Oj, oj. Oh! Är det Faraj eller? Jag tror det. Oj vad fri han får stå. Nej, det är inte Faraj, det är Tidman Hansen. Jag tror det. Åh, fucking hell. Marcus Granud säger kul att följa grabbar back to back boxer tider. Ja, äkta, han vet. Kul att se dig här. Åh. Och gud, jag vill bara bli av med allt. Det plingar på min telefon, jag ska lämna in stryket. Nu! Vill du kolla snabbt? Vad tror du om den här? Ja, alltså det här, de här nere är ingen aning. Okej. Det är inte min grej där. Vad har vi då? Håller med Jalle. Jalle, vilket tifo var bäst? Malmös eller Gnagets? Jämnt. Ja, det är väldigt jämnt skägg. Jag tycker att de är bra på olika saker. Jag tycker att AIK som det ångloket i svensk supportkultur som vi är, så tar vi. Vi har ju mer tifo för allsvenskan i stort, vilket vi ska ha en jättestor shout för. Malmös med det nytänkande. Oj, oj! Oh, nej.
Kolla Koulibalys passning här. Ja, nästa, ja, det är Faraj. Nej, men Malmö är ju nytänkande. Och det är flera som har försökt liksom med det här 3D-grejen. Och det har inte funkat. Så att, jag skulle säga att de är jämnbördiga. Och de är väldigt bra båda två. De har ju edge i olika saker, så att säga. Så skulle jag vilja uttrycka mig. Ja. AIKs budskap 10-10. Malmös utförande 10-10. Ja, 100%. Där har vi bra förklaring. Nu är vi färdiga med stryken. Vi kan följa hans rad, men vi kommer inte göra allt för mycket reklam. Nej, förlåt, vi ska inte ens göra reklam för sånt här. Exakt. Jag ber om ursäkt. Det är många här som inte. Så att ni där hemma, det är ett bra sätt att förlora pengar, det kan vi säga. Så håller vi förlåt. Nej, det är ingen fara, vad har vi då? De vet exakt, Marcus. Styrman. Jag vet, Styrman kommer in varje stream och pratar om... Oj. Det hade han kunnat få mot sig straff. Du hade skrikit här, Jalle. Om det var innanför straffområdet. Kolla. Nej, det där är ingenting. Ifrån. Ja, det ska inte vara något faktiskt. Han springer rakt in i honom bara. Det ska inte vara något. Styrman frågar, vad tycker du? Han ska klippa sin pappas hår med sax. Ska han börja med blöta hans hår eller ska han bara börja med tvätta? Det är alltid så. Det är ingen som fattar någonting. Vet du vad du gör? Jag tycker ta en rakmaskin och bara raka allt. Mm. Kör flat surface. Det är enklast. Oj. Ja. Fan, AIK, jag har på fantastiska 20 minuter. Mycket nöjd. Det är så här, det är exakt det här jag har pratat om, att man som storlaget AIK ska kunna gå in mot såna här liksom pissgäng och bara vara tydligt bättre från sekund ett. Det är så här de andra gör, så att säga. Ja, men vet du vad den stora skillnaden är? Det är ju att det, alltså Ali och Saletros får spela, det blir lite 100%. Balans på mitten. Annars är det bara att vandra rakt genom. Ja, nej. Men jag tror att det kan bli en oj. Ja, bara för det så gör han bort bollen här, Ali. Ingen snäll passning till honom heller. Nej, men det kan ju bli en väldigt fint byte efter en timme kanske och få in Celina på vänsterkanten och hans fötter. Faktiskt. Det är nog inte helt dumt. Åh, herregud, såg du den där korpen överstegen? Nej, det missade jag. Jag läste att Mikael sa Merakestam med Aikota. Vad det nu betyder. Ja, jag är halvfinne, jag pratar inte finska. Ja. 104 pers, vi har precis passerat 100-strecket här också för folk inne i streamen. Oj. Välkomna. Oh! Alexander Karlsson också, kanske första gången för i år du är med på streamen, va, Alexander? Annars brukar du alltid vara med. Spring. Faraj då? Jag tycker Faraj, jag vet inte vad han har gjort. Har de bytt? Har han en tvillingbror som spelade förra året? Ja, kanske. Vi kan parkera din fråga här. Men nu verkar det ändå vara lite uppehåll. Vem av Stockholmslagen vinner Allsvenskan först? Jag tror att det blir Djurgården. Jag tror att... alltså det är svårt. Men det överläget Malmö har nu så ska de... Nej, jag säger AIK av den anledningen att Djurgården har haft... De har varit tydligt tvåa. De har haft en topp. Men jag tror att antingen 2025 eller 2026 kommer de få lilla dippen, och Djurgårdens dipp numera kommer vara femma kanske, alltså en sån säsong. AIK, om man gör 2024, alltså jag var på AIKs årsmöte, då pratar man om en trestegsraket. I år så ska man bygga träningskultur, man ska höja lägstanivån egentligen. Nästa år ska man föryngra truppen, och 2026 så ska det liksom, då ska man verkligen få ut full potential av allt. Så att jag tror att jag ser att AIK vinner guld inom 5 år, och det gör inte Djurgården. Och nu har väl Mjällby flyttat upp lite, så att jämnat ut sig lite i matchen här, och Mjällby har lyckats etablera lite spel på offensiv planhalva. Christian Andersson säger frågan om Malmö låter ett av 08-lagen vinna innan typ 2040. Ja. Jo, men det kommer. Alltså för att när man har en sån trupp som de har ju varit igenom några såna säsonger där de måste någonstans bygga om, där det blir som en mellansäsong, och då handlar det om att AIK det året
tajma det bra. Och det låter väl inte helt omöjligt att 2026, när man har mjölkat ut allt man har utav dagens trupp, och 2026 en ombyggnationssäsong, och AIK då är ju på piken av den treårsplanen som man har. Så att 2026 vinner AIK SM-guld, säger jag. Ja. Modestos boll upp mot Pittas. Ja. Det här är ju inte Pittas styrka, att försöka röra sig ifrån folk. Nej. Den där... Ja, det där hade han kunnat göra bättre. Är Ahmed från Malmö? Nej, jag är från Kristianstad. Kristianstad? Exakt. Yeah. Ingen som fattar vad det är, va? Ligger nära Båsta? Är det nära? Alltså, det beror på vad man definierar som nära. Ganska nära Malmö. En timme från Malmö. Okay. Det ligger extremt nära Sölvesborg. Jo, just det. Men det var det, fan det jag tänkte på. Det är väl där Mjällby är ifrån. Så det här är typ dina hemmatrakter? Ja. Ja. Typ faktiskt. Mörkt. Oj! Det är nära att bollen trillar igenom. Så verkar det som att han får Bergström stabbar i ansiktet, Nordfält. Men vilken passning! Ja, den där är... Ja, lite dåligt av Sotte, va? Han stör ju Tideman Hansen. Ja, det är en riktig filmning av Kribben här, va? Nej, det ser ut som att han fick blod på huvudet alltså. Nej, han träffar. För det ser ut som att han sprack lite här uppe. Eller jag kanske bara hittar på. Det kanske är en filmning. Ja. Jag gick på den helt. Jag bara köpte den. Kristoffer Nordfeldt, han har inte haft otur i en lotteriet, den karn. Nej. Kolla Koulibaly! Ja, ge bort bollen. Kanske skulle vara tyst. Selina i halvtid kanske. Nu då, fart. Oh, det är väldigt plottrigt defensivt. Jag gillar att vi vågar spela, men... Ja, ser ändå fint ut alltså. AIK spelar sig ur fint här. Ja, verkligen. Och nu tycker jag att vi spelar tydligare med mer två som är lite mer, vad ska vi säga, sittande. Ja. Och väldigt passningssäkra båda två. Mycket bra. Bilden har försvunnit. Ja, varför? Okej. Ja, vi ska fixa det alldeles strax. Ge mig. Har kameran dött eller? Ja, kameran har dött. Oj då, men ni hör mig. Upp. Vi håller på att byta batteri. Vi håller på att byta batteri. Chilla. Jag kan kommentera. Mjällby har just nu hörna. Mjällby har ätit sig in i matchen efter fantastiskt fina 20 första minuter av AIK. Jag tror det börjar bli lite orolig att man kanske hade behövt få hål på Mjällby där under de 20 minuterna. Så. Men AIK reder ut hörnan. Nu är vi igång. Fan, man vill höra klacksången. Jag vill höja upp här nästan som har lite vibe. Ja, nu verkar vi vara tillbaka igen. Tack så mycket för att ni sa till så snabbt. Det är bra. Och ni som har varit med i streamsen, ni vet ju att ni ska påminna mig när det blir mål att jag ska uppdatera i thumbnailen också. Fart nu då! Nej. Avslut. Bra passning. Sätt in den nu då. Ja, inte det bästa beslutet kanske. Nej, fyra gubbar i Saffron om man väljer att skjuta där. Men vet du vad, jag gillar. Acke ska göra poäng. Tja, la, la, la. Press då!
Den går. Oj. Nej, okej. Okay. Fart då. Fart. Så, Jali. Alltså Ali, han startar i varje match nu, så är det ju. Han har börjat riktigt bra faktiskt. Oj, vilken vändning. Koulibaly, alltså det... Han är ju... Alltså, de andra matcherna han har spelat har han ju fan sett gräslig ut. Men jag tycker att... Alltså, helt okej inledning här. Vad pågår? Ja, Mjällby med kontringen nu nästan 4-4 med bra hemjobb av Ali där, va? Tre pers ligger ner nu. En Mjällby, Ali och Tykosen ligger... Ja, men det känns som att det ska vara Alis frispark faktiskt. För han tar bollen och sen så blir det en kollision. Så, okej. Okay, vad har vi här då? Ser mörkt ut Sportkanalen. Har Sportkanalen också kommit till? Vad tror ni om IFK Göteborgs framtid? Ja, jag håller med Christian Andersson. Det ser tyvärr väldigt mörkt ut. Nej, han tar inte bollen. Okay. Det ska vara frispark, va? Det ska vara frispark Mjällby. Han... Ja, det ska det vara. Stämpla sönder honom. Faktiskt. Ni ligger efter så att ni vet. Ja, och därför kan man tajma med oss. Det är det vi vill att man ska göra. Vi är väl lite efter. Någon eller några sekunder efter. Men det är helt ok. Man tajmar med oss och ser man matchen med oss. För varför vill man ha någon annan som kommentator? Vore det grymt om ni kunde skriva i thumbnail om det blir mål. Måste fixa käk och vill inte missa något. Definitivt, det gör vi. De kommer påminna oss här. Nu byter jag ämnen. Vad tror ni det blir mellan Sirius och Diff? Diffen vinner väl. Det kan inte bli så att Sirius vinner. Jag tror det vinner. Blir mycket mål. 3-2 Djurgården. Nej, vad sa vi sist? 4-1. Ja, 4-1 Jag tror också att det blir. Kommer Thomas och Rasmus att göra comeback? Rasmus var med förra veckan. Så att jag skulle vilja säga att han redan har gjort comeback. Men Thomas också är alltid välkommen och är en del av oss. Ja, men ni ska också tänka att ni har lite delay, så ni ser inte exakt var vi är. Alltså ni ser var vi är i förhållande till YouTube, men YouTube har också lite delay. Alltså, ja, exakt. Ja, vad kan man ha för delay? 10 sekunder? Ja, exakt. 10-15 sekunder ungefär är YouTube-sändningen efter. Men om ni tittar samtidigt som YouTube-sändningen, då kommer ni också se hur vi reagerar. Ja, ni kanske kommer se det 10 sekunder innan. Om AIK gör mål så kommer ni se AIKs mål 10 sekunder innan. Men vi ser det samtidigt. Alltså, de kommer ju höra hur vi reagerar. Okej, 0-0 efter en halvtimme. Ahmed, vad tycker du? Ja, men AIK ser i alla fall inte utspelad ut. Ser bättre ut än vad... Låga krav, du. Det har varit tufft de senaste omgångarna. Så att jag tycker väl att AIK har gjort det bättre. Jag tycker Mjällby också, som vi sa. Efter 20 minuter så har det blivit ganska jämnt. Men ser ut att vara mer stabilitet i AIK. Mjällby har inte skapat en enda chans. Man kan säga så här, det är AIKs bästa första halvtimme hittills i år. Ja, by definitivt. Far, till och med. Men det är ganska chansfattigt efter de 20 minuterna. Koulibaly, helt okej defensivt. Yes, 17 000 subs fick vi innan förra helgen. Det var det vi ville ha. Det var mitt krav för att vi skulle hålla på här. Så att, tack så mycket för det. Vad har vi? Är Jalle med i Discorden? Nej, men vi ska lösa så att Jalle går med i Discorden nu. Faraj har inte aura av att göra högskoleprovet. Nej, kanske inte då. Vem vinner Svenska Cupen? Malmö eller Djurgården? Jag tror Malmö. Och Jalle har ju också trott Malmö. Kommer Lukas Bergvall att lyckas i Tottenham? Ja, det tror jag faktiskt. Han kommer inte få lira alls. Och så kommer han gå till ett sämre lag. Jag tror att han efter... Så här, jag tror att han kommer lyckas i sin karriär. Det säger jag inte någonting om. Men han kommer vara utlånad till en... Ge han ett halvår kanske i Tottenham, sen spelar han i topplag i Championship, tror jag. Alltså ett spelförande topplag i Championship, och där kommer han kunna lira och vara bra. Det är min shout. Spännande. Får vi se då hur det blir. Vad har vi? AIK presterar bättre än Barca och United. Ja. Det kan man också tycka. Ja, nu är jag dålig på internationell fotboll, men inte alla bättre än United. Jo, det är faktiskt. Det var att han tog med Barca också. Det går ändå helt okej för Barcelona. Men ja, United då... Jag kollade lite internationell fotboll. Kolla Real City. Jävla kul match. Ja, faktiskt. Vad är det där för passning, Omar? Ja.
Oh! Vad är det där för passning ut? Måste komma på yta. Ja, lite. Ligger runt 25 sekunder efter live, men kör en enkel paus. Bara så synkar man enkelt. Glöm inte att vara så långt från YouTube-stream också. Bara klicka på höga pilar om du sitter på en dator. Kolla här. Kribbe kommer in med kundservice-supporten. Tack så mycket, Kribbe. Vi bjuder väl in dig i paus till Discord. Om du kan. Upp med oskivan nu då. Ja, du kan hälsa Jalle själv, AIK. Han är här. Hälsa Jalle, säger han. Ja. Han kanske tänker att jag inte läser. AIK heter han. Jag kan också se chatten, men vi har sagt att Amanda har det på sin dator, så får han läsa frågorna till mig. Isak var ju en flopp rätt länge. Ja, så jag vet inte. Så de är ju så unga, men man kan väl säga att han flög ju inte direkt, så att säga. Han fick lämna Dortmund för att hitta sin egen väg. Vem borde Arsenal signa i sommar? Isak eller Gyökeres? Isak. Det är inte ens nära. Men Gyökeres är bra. Alltså Isak är mycket bättre. Okej. Okay. Jag ser på Twitter hur det går för dessa gossar. Jag bara ser att Gyökeres slår världsrekord. Jo, men han slår världsrekord hela tiden, men han spelar också i Portugal. Och han spelar i Portugals bästa lag. Isak spelar i ett skräpgäng och varit skadad halva säsongen, en dyrt 100 mål, känns det som. Dit! Press! Så ja! Bra press av både Abdelhakim och Koulibaly. Kommer JG sänka DIF nästa helg? Jag tror troligtvis inte han kommer till spel ens. Troligtvis. Men han ville vara med i truppen inför den här matchen. Ja, exakt. Hampe säger ju om han kommer till spel. Så att, ja. Du vet, stå 1-1. 10 minuter kvar. Jag visste att han var på väg. Så kommer han in. Förstår du den totala mentala kollapsen det skulle bli om JG blir inbytt? Ser skitbra ut och gör 2-1 mot Djurgården 89:e. Alltså jag tror på riktigt då, så tror jag att ganska många hade raderat sina sociala mediekonton. Man hade hittat en 5-10 stycken på Västerbron sen efter matchen, det tror jag. Ja, kolla. Abdelhaki. Ja, bra boll. En dålig boll dock. Han gör en jättefin vändning. Vad har vi då? Vi har lyckats med att spela varenda match i PL nästa säsong. Vårt mittfält är bara... då vet jag inte om du har tittat på samma Tottenham som jag, Pellis. Men så kan man också tycka. Vem är Lionel Messi när vi har Jalle Hindersson? Jag håller med. Jag är ditt största fan. Säg det till Jalle att Stockholm Juni är ditt största fan. Hej Juni. Jag tror att det här är min bonusdotter faktiskt. Oj. Hej Juni, då har du är VIP här. Fast Juni, jag är ditt största fan. Det är Team JJ. Är det du Juni? Skriv Team JJ i chatten. Linus Rosén, vilket lag håller Ahmed på? Det kostar 5000 swish. Exakt. Om det är någon som swishar 5000 eller donerar 5000, då kommer jag avslöja det. Nej, men skämt åsido. Vi har väl sagt, kanske vid 20k att vi säger det. Annars får ni fortsätta gissa. Jag har ju bara den senaste månaden blivit kallad djurgårdare, gnagare och Bayern. Aj. Och här då? Ja, stökigt på hörnan för Mjällby. Ja, man märker att Pittas inte är en försvarsspelare i alla fall. Ja, Straud med ett avslut. Och är det första avslutet på mål? Men Nordfält limmar den. Stockholm Union säger Team JJ. Ja, välkommen in. Badpojken. Ja, jag vet inte vad du menar med det, Daniel Porath. Men vi kör. Kommer ni fortsätta streama efter matchen? Troligtvis inte. Vi får se. Kanske en liten stund. Vi kanske tittar in i vår Discord. Vi kanske pratar med några av er. Och ta lite reaktioner från folk. Men tanken är inte att vi ska fortsätta. Jalle, vad tycker du om Koulibalys insats den här första halvleken? Har varit helt okej, eller? Ja, faktiskt. När han kom till start så var jag ju inte helt övertygad om beslutet. Men jag känner så här långt så... Alltså, why not? Ja. Så. Och jag tror helt ärligt, få in Celina på... liksom. Pigga 30 minuter på slutet är nog inte kattskit heller. Så att, ja, men jag ser det positivt so far.
Jag vet inte varför våran minifeed här inte funkar, men har ni skickat in något, har ni donerat eller prenumererat och inte har läst upp er här, så är det för att min minifeed här inte verkar fungera. Men vi ska se. Jag läser lite, tjuvläser lite. Tykosen är inte tillräckligt bra för AIK. Jag tycker att, alltså, Tykosen ser inte ut som en så här skön, smidig ytterback. Men jag tycker att han har gjort mycket bra. Alltså, han stänger sin kant. Förra säsongen så gjorde han ett gäng mål och så där. Så att, vi behöver arbetsinsatsen. Någon som är där och gnuggar liksom varenda träning, varenda match. Och det får från honom. Så. Så att, jag tycker han är bra. Oj. Nu då, Koulibaly. Bra passning till Pittas. Kan Pittas få... Nej, det är till Modesto. Ska jag bara, eller? Nej, det är Pittas. Det är Pittas. Gör han... Ja, Koulibaly klackar nu också. Ni ser. Stämmer verkligen som det står där. Känns som att ni ligger före den. Ja, vi är väl någon sekund före. Vi har inte riktigt lyckats tajma helt. Så men jag tror att det är... Före, att, den timen som vi ser här och matchen stämmer. Sen har ni en delay på 15 sekunder ungefär. Det är väl ja, så? Ja, men jag tror att de hör oss, tänker de. Varför reagerar ni alltid på om man har pausat med oss? Men till halvlek så kommer vi göra så att vi är exakt på. Hur har Pittas varit? Ja, han har väl varit så som Pittas varit. Han är ju osynlig alltså. Ja. Han får inte jättemycket att jobba med heller, ska tilläggas. Någon som frågar om du har sett Stock Rudell. Inte en sekund. Jag har inte varit nere på någon träning heller. Roligt att ni alla sitter och snackar Isak när jag själv har på hans matchtröja från AIK 2016 med autograf och allting. Fint. Ja, det är faktiskt mäktigt att kunna. Jag såg hans debutmatch i AIK. Nere i en inomhushall i Jönköping. Det är ändå någonting. Någonting. Det har faktiskt. Blev han inbytt med så här 20 kvar, vi mötte två åker tror jag, ledde med 5-0, blev han inbytt, gjorde 6-0. Alltså han gjorde mål efter typ 3 minuter. Ruskigt, det är fin borta fight. Ja, det är mäktigt att kunna skryta om. Omar Faraj, Josef Arabi eller Dennis Hymmet, vem tror ni löser en Rubiks kub först? Dennis Hymmet, 100%. Josef Arabi hade kunnat lämna på en ödö med Rubiks kub. Han hade inte löst det på 3 år, det hade nog inte Omar Faraj gjort heller. Hymmet tror jag. Min känsla är att Hymmet kan lösa en Rubiks kub. Ja, alltså min hade du lämnat Erabi och Omar ensamma på nödö och sagt ni får komma härifrån när vi löser en Rubiks kub, så hade de dött på ön tror jag. Hade vi löst det? Till slut. Ja, till slut. Alltså jag tror ändå, jag har något svagt minne av att det finns någon algoritm som gör att man till slut kommer i mål. Det finns ju rörelser som man ska göra. För att... Jag tror att det är tjuff. Ja, jo, men jag tror att vi hade löst det till slut. Alltså inte sådär på en minut. Nej. Det hade ju tagit några veckor. Ja. Det är bra. Hade Pintas i fantasy. Jag har honom fortfarande. För alltså han åker ju all världens väg i den här omgången. Ja. Nej, ja. Och in ska Salers från han är, alltså vilken spelare. Ja, 7 miljoner också. Ja, du kunde ta in honom. Kommer jag spara 3 miljoner där. Så att det är bytet jag kommer göra den här omgången. Om inte nu Pintas gör 3 mål i andra halvlek. Men det kommer inte hända. Nej, ser inte ut som det i alla fall. På Flashgård är den alltid tidig. Ja, så kan det vara. Tykosen gjorde 3 plus 4 förut. Ni är 40 sekunder efter. Ja. Oavsett var vi är så är vi där vi är. Så att vill man titta med oss på det, så tittar man med oss. Så enkelt är det. 150 pers här. Tack så mycket för att ni har tittat in. Ja, vi har förklarat det några gånger. Men tanken är att man ska tajma med oss. I och med att det är typ 15 sekunder delay när man streamar till YouTube, så är det ju roligare om man tittar på matchen och ser oss reagera. Tycker vi i alla fall. Kom igen nu då! Nu då, Modesto! Kan han spela in den mot Pittas? Nej! Bollen kommer in, men inte en Pittas där. Ake hinner sätt in den innan. Då, sätt in den igen! Ut mot Abdi nu, Ake. In med den. Det är ett bra inspel, men nickas undan. Fortsätt pressen nu då! Saletros är ingen stark fight alltså. Hittills. Nej. Domaren måste upp med en oskiva snart va? Ja, eller så håller han det så här. Jag gillar ju domare som bara...
Alltså. Är det inte en bra passning eller? Ja, kanske lite. Jag har den där klassiska hinkeslängningen. Ja, exakt. Du måste ha någonting. Eller fot fram. Någonting ja. I alla fall. Free Palestine, 100%. 100%. Oh! Såg du det mottagningen? Modesto, ja, Modesto är grym alltså. Pittas. Kan inte Koulibaly göra ett mål? Då firar till och med jag. Då firar faktiskt till och med jag. In med den då. In mycket folk i box nu. Helt ärligt, ett bra tips. Du som frågar om hur länge man ska behålla Faraj. Och vi ska kolla på anfallet här. Nej, det är inget bra avslut. Jag vet inte om man ska ha någon från Gnaget. Om någon saletar oss för att han tar alla fasta situationer. Men jag tror att det är ganska dags att ta bort Gnaget. Ja, jag har den sista AIK jag har kvar i Pitta så han åker nu. Faktiskt. Om det är någon man ska ha från AIK, Modesto. Han kostar 7 miljoner mittfältare. Ja. Det är min shout. Ja, en minut tillägg. Ruskigt nöjd över de här 45 i alla fall. Ja, men du har Mjällby-aura. Ja, jag vet. Jag har fått den två gånger här. Ja, men ja, vi kör på Mjällby-aura. Det har jag inget emot. Det är en grannstad från när den är uppväxt. Exakt. Så det skulle ju kunna vara Mjällby. Är det det? Har du knäckt koden nu, Sportkallen? Oj, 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 oj. Hallå, hallå, lite tempo här nu. Aj, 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 aj. Får fan inte släppa in mål här nu sista sekunderna på första halvlek. Då blir jag vansinnig. Blås nu då, blås. Tar vi det. 0-0 i paus. 0-0 i paus. Faktiskt. Håller du på och synkar eller? Ja, jag ska bara kolla. Nu ska vi ta bort den här. Så, ska jag fixa en ny countdown timer. Men vi kommer gå in nu i Discord och titta på era lag. Så att har ni några lag som ni vill att vi ska titta på, kasta upp dem här. Så ska vi se. Så Discord regler har jag inte. Hur mycket vi kan få för Modesto skulle jag gissa, så tror jag att vi utan problem hade kunnat sålt honom imorgon för 30 miljoner. Vad sa du? Modesto. 30. Ja, 30 miljoner. Ja. Ja. Jag tror att den kommer landa där mellan 25 och 35 miljoner om jag skulle få gissa. Ahmed är Somaliland eller Somalia. Jag är Djibouti, men jag tycker att allt är Somalia. Så för mig alla vi är somalier. Men om man ska titta var så är det Djibouti. Jag tror inte Ahmed håller på något lag. I Allsvenskan, du är neutral supporter. Det gör han. Ja, exakt. Bra, vi går väl in här på Discord då och ser om några av er har skickat in. Det verkar som att fantasy-delen har en hel del saker här. Så att vi hoppar till Discord så får vi se om folk kan du höja lite? Jag vill bara höra halvtidsintervjun. Jag vet inte vem de tar in. Så. Vi gör så här. Ska bara fixa lite med Discord. Och så kommer vi fixa kameran efter så att Sotte. Du vet att det var diskussioner att Sotte och BTH inte skulle spela idag. Att det skulle vara Faka Collins som mittback. Alltså, ja. Det hade varit jobbigt. Ja, det är halvtidspaus. Vi alla är samma. Somalia, Djibouti, Somaliland. Walla alla anna hej. Det är med Giro. Åh, det är så nära. Skuddin, skuaf, kolla. Ja, det var närmast har väl AIK kommit med ett stolpskott. Jag tänker att vi ska titta på lite fantasylag här, jag och Jalle, medan det är paus. Så det är bara skicka in dem.
Vi börjar med 13-52 slag. Och jag vet inte hur bra ni ser där hemma. Men vi ser ju ett lag... Ja, det är aldrig bra när man skickar in från... är det mobilen han skickar in ifrån? Då blir det... Det där ser inte jag. Ett dugg. Ska vi göra så här då? Ska vi ta ner sändningen? Ska vi testa och se om vi ser bättre... Ska se här så att vi kan se era lag ordentligt. Ni tittar ju med oss såklart. Är det där de ser nu eller? Ja. Det är många lag som har kommit in. Jag vet inte om jag föredrog att titta på det här. Det känns ju som att det blev ännu längre bort. Bara. Går det inte att zooma på något sätt då? Nej, vi gör så här. Vi gör så. Vi får se om det går. Nej, jag får inte till det. Men vi ser att du har dubbla Malmöbackar. Det är ju aldrig fel. Du har ju rätt Malmöspelare också längst fram. 13-52 med Thelin. Och kaptensbinden på Thelin. Ja, där fick man ju pudla med Botheim. Jag trodde han skulle vinna skytteligan, men ja, icke. Exakt. Nej, det är kanske tidigt att de har ut honom, men jag har ju honom som kapten den här omgången eftersom jag inte gjorde några bitar. Botheim? Ja. Ja, jag har... men vi får hoppas att det blir bra. Sirius, Danielsson har vi. Vi har Bergvall. Tokmak redan inne. Oj då. Det här är ju ett bra lag. Vem är det här? Det här verkar vara en seriös spelare ju. Saleh, Thelin, Engvall och Åslund. Det är väl Engvall som man kan gnälla på. Annars Törnqvist håller ju nollan just nu. Ser bra ut. Vi kollar på Elias som är Pellis, va? Hovland, Busanello, Stål, Törnqvist. Dubbelt. Pellis, jag trodde du höll på AIK. Men har ändå dubbelt mot AIK. Lichholm, Bergvall, Botheim, Engvall, Erabi. Ja, du är också på Botheim. Ja, jag vet inte om det är så bra. Men jag tror att Taha Ali kan vara bra nu när Ramadan är över. Så kanske han får starta fotbollsmatcher igen. Närmsta AIK kommit, nu får vi se frisparken här som Tidman Hansen nickar på. Ska vi kolla på Viddes lag också, ska vi se om vi kan hålla koll på chatten samtidigt också. Om ni pallar, tryck, vad står det så här? Du kan göra det i Discord, okej. Öppna i webbläsare och zooma in, men lite mer jobb. Vi ska se. Aha, att man trycker så varje gång. Ja, det där är, jag kan lära mig det till nästa gång hörni. Jag är ledsen här. Jag lär mig det till nästa gång. För nu har jag lagt den. Men det är bra. Det är ett bra tips, Kribbe och alla andra. Det går, men eftersom jag har delat Discord nu så måste jag skapa en ny för webbläsare och så vidare. Och så vidare. Så det gör vi inte nu. Det är lite mer jobb, så det struntar vi i. Jag har ett ruskigt lag inför den här gången, kan jag tala om. Ja, Viddes lag, vad tycker du om det då? Här kan man ju se ganska bra. Busanello, Dahl, Danielsson. Typ facit. Striger Larsen kan man väl argumentera. Ja, exakt. Men mycket bra backlinje. Gustafsson, Modesto, Bergvall, Saletros, Trenskov. Liten övertro på... Det är ändå Djurgården det här som har två gnagare på mitten. Ja. Men om man ska ha några från Gnaget så tycker jag det är Modesto som verkar göra alla mål. Det ser ut som Ronaldinho ibland och så Saletra som tar allting. Ja. Trenskov tycker man ju om. Bergvall är för billig tycker jag. Och sen Botheim, Thelin. Man kan väl byta ut. Botheim mot Salers. Ja, Botheim mot Salers och pengarna du sparar så kan du försöka bygga mot antingen Stryger Larsen där bak eller mot Nanasi om man kan få in honom. Ja. Sirius går in på med ett lite enklare spelschema nu också efter Djurgården. Nästa lag, Quagmire då, har Busanello, Jansson, Danielsson, Törnqvist, många med Törnqvist i mål, det behöver inte Jansson, vara dåligt. Jansson, han gör inte så mycket poäng alltså. Nej, alltså ska man ha Malmöbackar så är det ju trevligare att ha de som flyttar upp lite. Så Stryger Larsen och Busanello känns som de bästa Malmö-alternativen. Det här är också ett bra lag. Bergström, ja, den är jag tveksam till. Men annars ett bra lag alltså. Ja, faktiskt. Få in Besara, det är mycket pengar. Jag hade nog hellre faktiskt valt Nanasi. Ja, byt ut Botheim, Saleh in och Nanasi istället för Nanasi Besara. Där. Eller att man tar Thelin och försöker få in en till... Ja, du kan väl ta en till Djurgårdsspelare kanske. Bra, vi får vara lite snabba här om vi ska hinna med alla era lag. Och vi missar ju chatten här. Discord-länk. Jag kan droppa den i paus så kan vi droppa Discord-länken här. Vad säger alla om första? Du kan väl ta igenom Dante Sandberg första halvlek. Tjo Dante, hur mår du? Ja, alltså... Det är de bästa
alltså bästa första halvleken med att spela hittills i Allsvenskan. Det är en ung tabell, men det var lite det här jag ville se, att AIK kom ut och var lite modigare och vågade äga matchen och kliva fram med bröstet ut istället för bröstet inåt, så att säga. Så att, med de 45 jag har sett så tycker jag AIK är bättre laget och tycker att vi äger matchbilden, så att jag är väldigt nöjd. Det som saknas är att liksom, vi hade kanske behövt spräcka nollan för att kunna ta med det momentumet in i andra. Så det är väl lite det jag saknar bara. Det här laget då, ser vi Stryger Larsen och Fosu Ajay, en favorit för Jalle Danielsson. Men kör Nogueira istället. Ja. Han spelar bannakanten. Otrolig brasse. Sen har vi Modesto, Saletare, Slitschal, Miran Dust, Botheim, Pittas. Här undrar jag ju var alla dina pengar har gått. Känns som att du borde ha råd med lite bättre spelare. Det är ingen som individuellt är jättedålig. Litcholm kommer nog plocka mycket, mycket poäng, men Iran Dusta, ja. Alltså det är inget dåligt lag. Alltså definitivt inte, men byt Pittas mot Thelin. Alltså jag nu med Thelin start, man måste få in honom. Ja, om Thelin startar i Malmö så är det tjänstefel att inte ha honom. Och det verkar han ju göra. Här har vi någon som tror mycket på Mjällby. Det är trippelt Mjällby där bak. Det har inte varit fel de första två omgångarna. Eller nej, här ser vi ju. Du, vad heter du här? Där måste vi göra en läxa här. Mr. V. Har redan omgång 3 tagit minus 20 poäng. Nej, det är oseriöst. Det är katastrof. Det kan man ju inte göra. Nej. Man kan inte ta minus 20 poäng omgång 3. Finns något som heter frikort som du hade kunnat använda. Det tänker jag att du hade kunnat göra istället. Och framförallt, det finns aldrig anledning att få så mycket panik. Det är svårt att ta igen minus 20. Även om alla i ditt lag nu tar poäng så börjar du ju väldigt, väldigt långt bak. Så att här får man vara lite försiktig. Det är bra att du skickar in ditt lag, så kan vi ju varna alla andra från att ta så mycket. Minus 20, det är många där som är oroliga för dig, Virre. Andreas, när kommer det nytt avsnitt på Äkta Fans? Så här, jag har ingen riktigt ställe att vara på just nu. Så fort jag har det. Vi håller på och kollar på liksom en studiosituation nu när Mio och de håller på och poddar och det är många produktioner vi har. Så vi kollar ju på att försöka få till en liksom en lokal att kunna vara i. Så fort vi har det, då är tanken att börja podda igen. Ja, stämmer helt. Vi har några lag till. Vi går igenom M och Palmen och sen så tänker jag att vi börjar tillbaka till matchen. Ni som också samtidigt tittar på Premier League, ni måste hålla koll på Haaland åt mig. Alla mina motståndare har Haaland som kapten i Premier League. Så vi får hoppas att han inte gör så mycket mål. Och gör Phil Foden mål, då skriver ni det bara. För då blir jag glad. Det här laget ser väl också helt ok ut. Nu håller ju Sotte nollan, men jag vet inte om man vill ha AIK-back. Det är Djurgården i nästa. Och har väl inte sett jättedefensivt stabilt ut. Nu är det lite annorlunda. Man har fått in Ali på mitten, så att det ser väl bättre ut. Djukanovic. Ja, får han spela så mycket? Du måste ju hålla på Bayern för att ha både Djukanovic och Hammar i laget. Det känns inte helt genomtänkt. Så släpp hjärtat lite och få in lite andra spelare. Vi har sett Trenskov, vi har sett folk som har Lichholm, vi har sett folk som har Saletros, vi har sett folk som har massa Malmö-spelare. Finns hur många bra alternativ som helst. Jag tror inte att man har råd att ha Hammar i laget om man vill vara med och vinna. Jag måste springa och kissa. Innan det så vill jag bara ta fram hatten till oss båda då. Ja, amen, det kan jag göra. Innan det så vill jag bara lyfta det mest intressanta av, nu kollar vi ju liksom Mjällby AIK här, och det är väl det intressantaste liksom idrottsevenemanget eventuellt i världen just nu, men det finns ju en turnering som håller på och som liksom är på gång här nu. Det är alltså, nu ska vi se, fjärde divisionen i hockey, VM, alltså VM, fjärde divisions VM hockey. Jag ska ge dig den här gruppen. Det är Kuwait, Malaysia, Mongoliet, ja. Och Indonesien i samma grupp i hockey.
Alltså, jag hade gjort vad som helst för att få se Kuwait, Mongoliet i hockey. Ja, det, alltså vad som helst. Ja, det hade varit sjukt faktiskt. Där ska vi göra. Jag tror, supportkanalen om Tor och bara följa det VM. Bara titta på. Ja. Jag tror att det är inte omöjligt att om du kan slå på. Jag vet att Kribbe kan är helt okej på skridskor. Nej, jag vet, men jag tror att Kribbe hade kunnat platsa i båda lagen. Jag också, du också. Nej, inte jag. Men kanske ni som ändå kan snö på. Kribbe, varför förstörde du min dag? Hur kan inte få det starta? Jag har till och med fått bekräftelse på att han skulle starta. Vad är det här för piss, Kribbe? Varför förstör du min dag? Det här, du får inte vara med i streamen. Ska vi blocka Kribbe? Eller alla som röstar får blocka Kribbe, säg till. Skulle ju starta till en timme innan match. Vad har hänt? Har han blivit skadad på uppvärmningen eller något? Han var i startelvan från början. Och så får Alvarez starta istället. Vad är det här för pissgrej? Vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Nej, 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 nej. Det här blir bara fel. Late notice att de... Ja, det är ju vad det är. Pissgrej. Ja, jag vet. Ja, jag röstar också på att blocka dig faktiskt. Bra Pellis, du har min rygg. Ahmed, det känns som att du håller på Sirius. Ja, kanske, vem vet. De kör ett tidigt byte. Jagne kommer in för Mjällby. Tycker jag har sett ganska OK ut faktiskt. När det lilla jag har sett av honom. Verkar vara väldigt teknisk. Vi ska sätta på ljud på matchen. Jag vet inte, hör ni vårat ljud eller? Kan vi ha det lite högre? Var det byte eller? Jagni? Ja. Mot? Bergström, nej. Nej, jo mot Bergström. Mot Bergström. Okay. Mot Bergström. Kom igen, kom igen. Nej, var tyst helt. Ja, Niklas håller på. Jag är på dåligt humör för att Foden är bänkad. Det är vad det är. Yes. Ja, jag ska fixa Discorden här så att ni alla kan komma in. Nu får vi sätta upp kameran. Oj, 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 oj. Och alldeles strax så kommer ni också få... Vad är det som pågår här? Så, då ser man oss här. Igen, vi kommer att lägga en länk i Discorden och sen ha den pinnad. Discord-länken hittar jag här. Ja, Pellis, jag tycker synd om det. Jag har inte fått den som kapten, men 1-0 sitter redan. Den har inte ens börjat. Säg inte att det är Haaland. Säg inte att det är Haaland. Har du tagit bort henne i fantasy eller? Nej, jag har inte han som kapten. Och alla seriösa managers har han som... Jag vet inte varför jag inte hade. Jag hade judo med barnen, så jag hann inte byta. Piss också. Alltså jag kollade ju lite grann när de mötte Real. Jag tror inte, jag kollade tror jag 45 minuter. Jag såg inte han röra bollen en enda gång typ. Nej, men han gör inte det. Han är en bra pittas. Alltså han behöver inte. Aj. Ja, vem sköt på honom då? Vem får assisten? Det är viktigt att skydda sig mot assisten också. Är det Haaland eller? Det känns som att det är Haaland. Skjuta i huvudet. Alla säger det jag inte vill veta. Hade gått 10 meter. Jag vill veta vem som sköt. Så. Där har ni också länken till Discord. Centralt. Aj. Oj. Så, nu är Discord-länken också pinnad här. Framåt. Ja, sen är det UFC 300 ikväll också. Det är massa bra grejer idag.
Ja, Haaland sköt piss också. Piss också. Har redan börjat. Det här, jag lovar det här. Skitsamma, nu ska vi försöka fokusera på det här. Gnaget är det väl man hör sjunga här. Så att, som vanligt ett ganska starkt bortafölje. Det finns ju väldigt få Stockholmslag som har, eller det finns väl inget Stockholmslag som har dåligt bortafölje. Oh! Dit vin! Okej! Vadå, länken funkar inte? Ja, du sitter och kollar City där. Ja, jag har City uppe. Jag måste ju vakta Haaland från att göra mål. Niklas skriver hela tiden. Från Kanada också. Jag lovar, jag blir så dåligt humör. För det här tar jag på allvar. Ska han hålla på också? Jalle, 1-10 på mitt svartgula lag, Ramsan. Jag vet inte vad. Jag tycker den faktiskt är riktigt bra. Den blev ju så... Den fick så bra skjuts från första gången. Vi körde den också. Vilket var Mjällby borta, va? Jag ger den 8 av 10. Jag tycker den är riktigt bra. Timer kommer strax. Vad ska vi säga? Vi kan sätta timern på... 50 kan jag säga att vi kommer ha den. Så. Men ska vi lägga den? Ja, det där får du sköta. Jag kollar bara på matchen. Ja, du kollar på matchen. Så här. Så. Så där. Nej, det var fel länk. Alltså, jag fattar inte att jag alltid lyckas göra fel. Första gången. Fort nu då! Fort nu då! Bra. Okej, okay, timern kommer alldeles strax upp. Så kan ni kolla. Med oss. Så när klockan är på 50 kommer jag starta timern från oss. Alltså. Aha, länken funkar inte. Okej, okay, jag får testa. Funkar Discord-länken eller inte? Kribbe, kan du bekräfta? Eller Abbe. Jag litar på Kribbe och Abbe här. Ja, jag fortsatt så är Pittas extremt isolerad, får liksom inga bollar att jobba med. Jag tycker att vi har stabiliserat mittfältet där vi vågar rulla bollen och vågar spela på felvänd spelare och hela den biten, men vi når inte fram till Pittas så kan sätta honom i bra lägen liksom. Han bara springer och springer och springer, men får inte jobba med. Nej, jag håller med. Kribbe, vill du generera en ny Discord-länk då och mejla sub.kanalen@gmail.com? Oj, oj, så oj! Omar Faraj och så... Ja, det... Gick den till inkast? Var det skott eller var det en passning? Det var en tåpaj. Okej, Kribbe, snälla hjälp mig att generera en sån här länk. Det går säkert att lista ut, men jag är för frustrerad för att göra det. Nu får du släppa City här. Ja, jag kan inte släppa City. Det går inte. Så det här, vi har hållit på hela säsongen. Det är 4 omgångar kvar och så håller de på så här. sup.kanalen@gmail.com. Ja, det kommer boll på Mjällbys plan, halva. De står liksom 7 personer med en radio av 20 kvadratmeter och rullar, men det finns liksom inget. Nej. Är det Tykosen som är uppe och pressar offensivt? Ja, det var det. Pressa målvakt, den känns ju rörig. Ja, speciellt när det är uppe på hans kant, men då är Faraj där. Är det Koulibaly? Det var det. Bekväm med boll. Fart nu då, fart nu då. Bra passning ut, men det är bara Faraj i straffområdet. Det är nog svårt att... Där kom han ändå bra, Pittas. Dit, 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 dit. Vin!
Ja. Tack så mycket, Kribbe. Ni får strax en ny Discord-länk här. Sorry för allt strul här. 130 personer väntar på en länk och så kan jag inte skicka in den. Men vi gör så nu. Nu har vi en ny Discord-länk. Vad gör Erkan Zengin idag? Han spelar IFK Haninge, tror jag. Faktiskt. Division 1. Gör han? Ja, jag tror han var i... Eller om det är division 2 eller division 1 i IFK Haninge. Senast jag hörde av honom. Ni kan väl då i chatten kolla, men jag tror... Ja, IFK Haninge säger... Nu är det någon som har skrivit mål. Ja, men han skrev Lalla också. Vi är så långt fram, så ingen kan vara längre fram än vad vi är, tror jag. Okej. Okay. Så att jag tror inte att det kommer med någon spoil. Oj. Var det Bergström? Sa han Bergström? Vem var det som gick ut då? Det var väl, vad heter han, Stål? Kan det vara så? Nej. De skrev alltså det här är ju, han har öppet mål, kolla. Åh, herregud. Kolla. Stick, jag hoppas... Stick, Bertelsen, stick. Det var riktigt nära. Riktigt alltså, nära för Mjällby. Kanske matchens bästa chans. IFK Skövde kan jag väl heja på. Det har jag inget emot. Skövde AIK heter de. Är inte den vänstra killen DIF-supporter? Är det jag då som är... Nej, det är jag inte. Men det är inte första gången någon säger det. Och säkert inte sista gången heller. Efter den här matchen är det ruggigt ångestmöte. Västerås mot Göteborg. Halmstad. Ja, okay, ja. Vem spelar Göteborg mot? Kalmar, tror jag. Ja, den är tuff. Alltså, Alexander Styrman, du måste släppa håret. Han vill igen veta om du fick blöta håret. Ja, Kalmar borta i Göteborg. Kalmar kommer ju att käka. Ja, nej, jag fick inte blöta håret. Klippning direkt. Ja, Ekdal får starta sin första match. Shit, för Burnley. De är hårda på Anton idag. Får mycket stryk. Ahmed hejar på Mjällby eller Sirius. Ahmed hejar på ÖIS. Ja, det är mycket spänning kring vilket lag jag hejar på här. Det har... kan väl tilläggas att det är någon eller några gånger i chatten som det dyker upp rätt lag. Men kommer ni neka det ofta också? Nej, det är inte jätteofta. Det kommer vi inte avslöja än. Jag hejar på Barcelona och också, är också svag för Manchester United. Men Barcelona är mitt deppigt första lag. Ja, det är deppigt faktiskt att heja på United just nu. Och så har offside, jag ett lag. Nej. Sätt den. Faraj. Måste gå snabbare dock. Det går inte att 7 passningar för att passningen ska komma. Det borde vara första gången. Ja. Acke! Ja. Kan inte slå ett inlägg igenom någon. Det går inte. Kribbe vet Fisksätra. Det är alltid Fisksätra. Är det idag de möter Krukan eller? Ja, Fisksätra så högt upp. Ja, Fisksätra är... Vilket spelar i division 5. Jaha, men jag trodde Krukan spelar högre. Nej, jag tror de har åkt ner. Så innan var de... Var väl eller fyran. Femman eller fyran. Jag vet inte, det är något av dem. Är det här? Vi måste... Ja, 147 stycken här och det är alla frågor om nej, det kan inte vara straff. Det får inte vara straff för City. Det där är en filmning. Det är en filmning. Skit i City nu för fan. Nej, det finns inte en chans. Jag har båda här. Det här, kolla, de gör ingenting. Får vi se. Om Koulibaly gör mål så är jag glad. Då är till och med Haalands mål förlåtet. Det är min gubbe. Ah, vad sa du? Vad frågar alla i chatten? Nej, nu. Vad säger du? Hoppade in nu. Har inte sett matchen med Gnaget. Får väl vara nöjda med kryss så här långt. Nej, faktiskt nej, inte. Nej, tvärtom. Det är... Nu, du, nu! Första gången. Bästa matchen hittills är från Gnaget. Jag vet inte hur mycket det säger, men det är bästa matchen hittills för Gnaget. Ja, fina division 4. Saletros då. Kan han träffa en AIK-panna och kan vi se 1-0 för Gnaget här? Jalle gör sig redo och står upp. Saletros tar sats. Och det är en riktigt dålig frispark av Saletros. Vad har helt ärligt talat? Och det är också stressat in. Åh, herregud.
Ja. Vin, vin, vin. Det är spelmässigt en bättre match, men det är väldigt, väldigt uddlöst framåt fortsatt. Pittas har inte sin bästa match. Ja, men han, alltså, nej, det har han inte. Man får heller aldrig bollen. Man når honom aldrig. Han ligger på rulle hela tiden. Ja. De är två gubbar på honom. Alltså, det blir lite sådär när han spelar ensam forward. De har två stora jävla mittbackar på honom. Han kommer ingenstans liksom. Ja. Sätt in, Raka. Sätt in direkt. Ja, det kom många. Hur många touch behöver du för ett inlägg? Lite sent. Bollen skulle vara inne i första läget. Och där då! Koulibaly. Koulibaly försöker på volley där. Varför gör vi aldrig hörnmål längre? Saknar dem. Ja, Hampe. Sebastian Larsson. Ja, faktiskt. Det är en bra. Det är Sebastian Larsson. Då behövde man ju knappt. Då behövde man bara stå där. För man vet att han träffar rätt. Alltså, vad var det 2018? Nej, varje gång vi hade hörna var det straff. Ja, typ. Det... Press då! Ja, vad dåliga AIK är. Ja, det är inte jätteroligt att titta, men jag tycker faktiskt att de är lite bättre idag. Kan det vara så att Ali har varit avgörande så att balansen ser bättre ut? Ja. 100%. Ja. Ja, nästa byte för Gnaget är väl ändå att byta in Selina mot Koulibaly. Ja. Även om det tar emot att säga. Eller kanske mot Faraj, men jag tycker Faraj har sett bra ut. Ja, så vi behöver ju... Mjällby är ganska tunga. Farajs fysik behövs i den här matchen. Ja. Törnqvist långt ute. Pittar sig där. Kan han spela bollen? Han skjuter! Och den går i mål! Den går i mål! Den går i mål! Soja! Pitten! Va? Ioannis Pittas. Från... Det här är ett riktigt gnuggmål. Ja, från ingenting. Vi säger att han är osynlig. Men han behöver inte många chanser. Han behöver inte många chanser. Pittas. Ripp alla som har Törnqvist i mål för övrigt. Ja, faktiskt. Och alla som har trippelt eller dubbelt Mjällby. Ja, det är offside. Nej. Vad gör han? Han vad gör Törnqvist? Varför skjuter han inte iväg den? Kolla den. Sjukt att han skjuter. Jag tänkte, varför skjuter han? Soja! Jag tänkte jävla viktig! Jag tänkte, varför skjuta han? Men det är en anfallare. Det är en anfallare. Fantasy. Ja, det är han lite blir kvar. Cap nästa match. Vem var det som gjorde assisten? Är det Saletros? Nej, kan det vara Modesto? Nej, inte Modesto. Det räcker. Han har tagit för mycket poäng. Han får inte ta, jag behöver poäng i fantasy. Ja, sen, där ser vi också i sändningen här. Sen han gjorde debut 2023 så är det Pitta som har gjort flest mål. Så mörkt att Arnor Mukolli har gjort 6. Ja, och att det är sen han gjorde debut så är det ingen som har gjort mer än 10 mål. Det är också... Men han gjorde ju, han kom in när det var 12 match kvar eller någonting. Och det var ju då Thelin inte gjorde ett enda mål. Så ja, okej. Okay. Nu har vi en annan matchbild. Halvtimme kvar, AIK leder 1-0. Vad gör vi för byte nu då? Och när AIK gör mål så blir det också fler som kommer in i streamen. 176 pers här inne. Kan vi nå över 200 idag? Ripp alla, återigen. Visste att jag skulle ha kvar honom. Ja, man ska ha tålamod i fantasy. Det pratade vi om i halvtid. Hampe gråter över att han tog ut Pitten mot Thelin. Behöver inte betyda att det är dåligt. Menar ni att Koulibaly har gjort nytta idag? Ja, sa han inte. Hade helt okej defensivt. Har hjälpt till en hel del defensivt. Och vart OK med boll. Så inte en av hans sämre matcher. Här har vi gult kort. Är det matchens första? Nej. Det har varit det till, eller? Vad heter han? Bergström fick... För... Just det, för den här vad är rekordet? Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte vad vi haft för rekord. Ändra titel, säger Abbe. Tack så mycket, Abbe. För, Saga brukar vara snabbast. Men Saga kanske inte är här idag. Hon var här tidigt, vet jag i alla fall. Ska vi ändra i titeln också och säga, kan AIK vinna matchen istället för första förlust för AIK? Bra, Pittas. Jag är nu då. Ja, 193 pers. Hamnar vi över 200 här så blir vi såklart glada. Samtidigt som AIK har gjort 1-0 så följer vi också City på en annan skärm här. Och alla som ser
Haaland göra mål. Ni får stoppa honom. Önska att han inte gör något. Åh, så är han nära där också. Piss också. Nu då. Koulibaly. Koulibaly. Ahmed spelare. Kolla. Och vilken passning. Kom igen Pittas. Han får assist. Ja, ni säger. Koulibaly har inte varit värdelös. Ja, slutar 1-1. Säger Virre. Inte helt omöjligt. Jalle, har du kvar Pittas alltså? Ja, men det har du väl. Planen har ju hela tiden varit att han ska åka. Jag tror han gör det ändå. Jag vill ha in Salih. Jag har inte råd med något annat. Om du blir 200 så avslöjar du ditt lag. Nej, vi kan väl säga om det blir 1000 då avslöjar jag mitt lag. Och det kommer inte bli, så det kommer inte bli något avslöjande idag. Vilken 08-spelare hade vunnit Robinson? Oh, vilken bra fråga. Så jag tror Nordfeldt hade haft ganska bra chans. Oh. Jag tänker, alltså, du måste ju ha någon som kan tänka lite. Om vi ska lite. Ta ut en från varje lag då, och sen tar vi dem därifrån. Harris gör ju aldrig en dålig insats. Så det känns som att han är en survivor. Jag tror dock Mange Eriksson tror jag är bäst i Djurgården, helt ärligt. Tror du inte? Nej, han gnäller för mycket. Alltså, nej, men jag tror inte det. Jag tror fan, han är ju också familjefarsa och sådär. Från Djurgården. Nej, vet du vem är Djurgården? Vem? Widell Zetterström. 100%. Tror du? Ja, han är en stor som ett hus, stark och han är smart. Alltså du vet, han är med i intervjuer och han boktips och sånt där. Så jag tror att han är bäst på pussel, han är stor, stark. Så jag säger Widell Zetterström i AIK. Så jag tror inte Nordfeldt är ett dåligt shout. Sotte också, han tänker det, Sotte. Nej, men jag vi kan inte ta två målvakter heller. Nej, exakt. Så vi får ta någon annan. Milosevic hade ju slagit någon. Nej, Acke. Acke AIK. Superkonditionen, supervältränad. Nej, jag säger Faraj. Faraj är skuggshuggare. Nej. Jag, Acke, Widell Zetterström och vem är Bayern då? Aj. I Bayern. Besara. Ja, det är Besara. Tänkare. Ja. Kommer komma överens med alla. Ingen vill rösta ut honom. Nej. Ja, om 08 klubbarna så faktiskt ska jag ge en, så tror jag Besara har bäst chans av alla faktiskt. Han skulle ju vara stark i tävlingarna och diplomatiskt väldigt sympatisk. Ja, exakt. Alltså, han hade vunnit mycket. Nej, 100%. Oj. Och inte för bra på något så att folk skulle känna att han är ett hot i tävlingarna heller. Nej, han hade levererat jämnt och bra över alla tävlingar. Gud, det känns stabilt det här. Men vi behöver tvåan. Annars kan man ha smälsarna. Ja, 1-0 är aldrig offside, tillräckligt offside, säkert. Offside. Ja, vad säger ni? Var det offside på Pittas mål? Jag ser att Mio också här inne. Mio, är det offside eller? Vem vinner PH? Aha, JVZ har studerat läkare också. Ja, han är... det är mallen ju. Det är mallen. PH, då måste vi till Djurgården. Gulliksen. Han har mest PH-aura i hela Stockholmsfotbollen. Ja, känns som att Bergvall också hade... Nej. Gulliksen i AIK. Varför inte Bergvall? Han är för skötsam. Han är inte stökig. Aj. AIK hade jag skickat in Milosevic. Låt han köra i Paradise Hotel. Ja, låt han röra om lite. Nej. Bersent Celina. Nej. Jo, 100%. Nej. Han är känd kanske för sitt tindrande. Så? Jag vet, och i Bayern känns väldigt OPH-aktigt i Hammarby, spontan känsla. Erabi är väl ändå med frissan. Alltså, Erabi får gå in dit. Han får köra det. Jag vet inte om han hade velat. Men jag tror inte... Ja, man landar väl där. Ja. Alltså nej, nu ska jag ge det. Vem som hade gjort succé i Paradise Hotel, som hade kommit in som den här mammas pojke, snäll. Oliver Dovin. Tror du? Ja, alltså han hade varit den här lugna. Alla tjejer hade velat vara med, bara för att... Han är så mycket som Berg. Han känns skötsam. Men det hade funkat skötsam. Jag tror Dovin. Hörna Melby. John Guidetti kan få tips av frugan. Hon har väl aldrig varit med i PH, va? Jag vet inte. Men hon menar att Kribbe drar väl kopplingen till att hon är influencer eller något.
Strand och Milo hade sopat på varandra i känslan. Ja, det hade väl varit kul. För tv:s skull. Det kanske är Big Brother. Ska skicka vi in Milo och... Jag såg en sån här klipp från typ ryska Paradise Hotel. Alltså de är ju... Där boxas det ju. Bort, bort! Ja. Lyft, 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 lyft! Stroud då, inspelet. Mjällby, många spelare in i straffområdet. Rensas undan av Modesto. Och City är ju spel mot ett mål. Nu börjar det bli jobbigt, du vet. Ja, det här är inte kul. Måste. Men man är ju hellre här än att ligga under med 1-0. Och nu då, det är ett bra inlägg! Nu är det många Mjällby-spelare inne. Nej. Han håller inne handen. Och är det hörna? Hörna Mjällby. Nu är det lite tryck för Mjällby här. Många AIK-spelare i boxen. Det är trångt. Men AIK lyckas inte få bort bollen. Och Mjällby flyttar upp. Kan ju också bli en mycket bättre pittasmatch det här då. När han får ligga på rulle istället. Ja, den hörnan är inte bra. Fuck! Koulibaly! Hey! Det är gult. Det måste han vara, har gult! Rött kort. Ja, det är rött. Det måste vara gult! Victor Gustafsson kommer få rött. Va? Det måste vara gult, domare! Du är dum i huvudet, va? Eller? Är det inte gult? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Där tror jag faktiskt att Mjällby kommer undan med... Skämtar han eller? Det är så... Han står ju fem meter därifrån. Ja, det är... Koulibaly gör allt rätt. Och ska också ha rött på sin motståndare. Och inte då att vi tror att det är rött kort, utan det är ytterligare ett gult ska han ha. Det är såklart det där gula kortet. Klarar sig kvar. Ja, ah, det är där, märkligt. Alltså, wow, vad säger ni? Det där är såklart det här med gul. Kribbe säger inte ens frispark. Ja. Ja, inte alls Djurgårdshjärtan som talar där. Hur kan det där inte vara gul? Då är matchen stängd om de får en röding här. Vem är det som dömer? Spelar en roll, det är allsvenskan. Såg jag att Glenn Nyberg fick en Champions League-kvartsfinal? Det är Arsenal, va? Ja. Men du vet, svenska domare får inte döma internationellt för vi har inte varit. Nu då? Men, nej, det stämmer inte, det är myt. Svenska domare kan inte... Han var inte där, det var en kopia. Nej, men, ja, det var någon annan. Glenn Nyberg. Ja. Ja. Press, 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 press. Ja, den här domarinsatsen eller den här icke-röda kortet kommer säkert... Kommer det snackas om det inte tar slut? Oj, så... Oj. Alltså, Koulibaly har varit bra. Fixa frispark igen. Såg hans lilla vurpa där? Då? Det är inte så värdelös spelare som folk vill få det till. Han har hittat in i det idag. Han klarade sig från gult för att han har gult. Ja, men ska man verkligen döma så då? Alltså om det är en liten förseelse. Jag tycker dock att den är tydlig. AIK har möjlighet till en kontring. Han går inte på boll alls. Så att, ja. Ja, man får 3 poäng som Flandi säger här, Balken. För en assist i fantasy. Ja, trött match. Jag tycker ändå att den har tagit lite fart nu med målet. Mjällby ska flytta upp. AIK kommer få gå på kontringar. Känns som att Modesto, Pittas, Koulibaly känns som en bra trio att kontra med. 19 poäng i fantasy. Redan. Vad har du för lag? Det är alla här. Ni bara pratar om hur mycket poäng ni får i fantasy. Jag kallar cap här. Många som får massa poäng hela tiden. Hur? Ja, men kanske Modesto Pittas och kapten på Pittas. Vem hade vunnit Farmen? Åh, Alvarez där med ett skott i stolpen. Nej, det är Nunez som är skott i stolpen. Ja, jag hatar den här matchen. Jag hatar fantasy. Kolla när han som skulle haft gult gör 1-1. Ja, det hade varit typiskt faktiskt. Det känns som att det alltid blir så. Men det är väl de enda gångerna vi lägger märke till det. Men det känns som att det ligger i korten här. Men
vi har inte gjort ett endast byte. Börjar bli dags kanske, eller? Ja, men det har också sett ganska bra ut. Det är inte jättemycket chanser. Ja, vi spelar typ, om man kollar nu hur AIK ligger, så ligger vi nästan som en 4-3-2-1. Faktiskt. Den här julgransuppställningen, ja, på FIFA. Den är fin. Gör också defensivt. Oj, nu då! Nu är det ett bra läge. Oj, bollen kommer in! Och vilken räddning av Nordfelt! Men den går i mål ändå! Det är ett självmål, va? Det är han som blev inbytt 5 minuter sedan. Oj, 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 oj. Ja. Vi snackar om att det är stabilt, men... In med Nabil Bahoui för att stänga matchen. Det var länge sedan. Ja, vad har vi här då? Den passningen är otrolig. Ja, exakt. Den är fin. Och så är det en till passning. Och det är ju en bra räddning av Nordfelt. Och den går i ribban. Den är på väg ut. Tycosen räddar ju den. Men så går den på Tycosen. Båda försöker den första räddningen då. Den är ju fantastisk. Det är Tycosen som gör självmål. Det är Tycosen som gör självmål. Ja, chatten spoilar inte. Titta med oss. Det är många som har tajmat med oss. Så spoilar inte för de andra. För vår del så är det ok för att vi ser. Men snälla, spoilar inte för alla andra. Pausa i sändningen och titta med oss. Vad gör ni annars? Och det är 1-1. Abbe säger ändra titeln igen. Det är ingen som är lika snabb som Abbe. Han påminner mig hela tiden om titeln. Ja, då säger nu vi. Blir det ju 2-1 Mjällby. 120%. Ja. Frustrerande att de ska ju ha rött också. Ja, det var nära rött. Med den första räddningen. Herregud. Ja, det är en brutal räddning. Han gör ju allt han kan göra, Nordfelt. Han gör allt han kan göra, men trots det så lyckas inte. Han fredar ju sitt mål, men... Tycosen där hjälper till att göra mål. Far. Ja. Och skulle man hålla nollan så fanns det ett argument för inga byten. Men nu är det väl ändå dags med lite fräscha ben. Ali här. Ett bra inspel mot Modesto som spelar in. Och det är nära att bollen studsar ner mot Faraj. Jagne! Ja. Och där ska han ha fri spark, va? Såja! Oj, ingen frispark. Ja, Tycho! Maskin! Faraj då, kan vi få ett avslut här? Nej. Sätt lite fart då, vad står ni och tittar på? Sätt in bollen nu, inte för många touch. Ja, det Gud, är ett... Gud, horribelt inspel. Ja, det ska vara frispark och gult, va? Ja, kanske. Frispark i alla fall. Ja, 207 stycken har vi här nu när AIK släppt in. 211, så vi är över... 200 pers som är inne och tittar. Tack så mycket till var och en av er. Och har ni inte prenumererat, glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi har 15 minuter kvar mellan AIK och Mjällby. AIK såg ut att ha bra kontroll, men en kontring och en bra räddning av Nordfelt med självmål av Tycosen. Och nu känns det som att det är Mjällby som har fått lite luft under vingarna. Nu behöver vi göra byt. Vi behöver in lite nytt blod. Någonting nytt måste hända i AIKs lag. Jag måste också ladda min lur. Stänga igen eller bara täcka över sen. Ja, prenumerera nu! Tack! Precis, jag har inte rätt soundboard med mig, annars har ni fått höra det från mig i dåtid. Jag tippade att det skulle bli 1-2 till oss. Ja, Hampe, du har fortfarande möjlighet att ha rätt.
Nej, nej, nej. Ja, ah, den här ramlade ut. Nu då. Snälla. Så. Ja, ny Mjällbyhörna. Många spelare in i mitten. Bortnickat av Koulibaly. Ja, Tykosen från 6 till 0 pinnar. Ja, så kan det också gå. Jag är fortfarande helt, helt vansinnig för att de inte får... Oj, oj. Att de inte... Som Mjällby ska inte vara 11 man på banan. Nej, och det hade varit en helt annorlunda match. Faraj börjar se trött ut. Ge mig Celina nu. Ge mig Celina. Ja, faktiskt. Starkt av Faraj. Bra så gjort där av Koulibaly. Aj, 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 aj. Det där så... Nej. Ja, bra av Abdelhakim Ali. Och nu måste det väl ändå vara frispark. Ja. Mycket kamp nu och mycket vilja. Vem kommer att ta det här? Nej, det kommer nog ändras. Jakob kommer inte få målet. Kommer bli minuspoäng och självmål på Tykosen. Den går ju inte in i mål annars. Nordfeldt får den i ribban och Ali får bort den. Kan inte vara något annat. Dags att sätta in Viktor Andersson. Hade inte behövt vara dåligt faktiskt. Jag tycker Celina och Viktor Andersson båda kan komma in. Är det Viktor Anderssons match då? Alltså kamp. Men lite spri- alltså lite helt lite sjukt energi. Att de får byta ut honom. Ja, farligt nära. Ja, så kan man också sätta. Det spelar ingen roll att det där inte täcks för. Bra. Vad har vi här då? Nu är Johan inne. Ändrades precis till självmål. Ja, så ska det vara. Välkommen in Johan. Kanske ta din reaktion efter match. Ska ni ha live imorgon då Djurgården Sirius spelas på plats? Kanske. Det är inte omöjligt. Jag sitter ändå hemma. Så att, kan är, det, är det på Tele2 eller? Ja, det är på Tele2. Det kommer i alla fall intervjuer efter matchen. Men inte larmet har gått hos Johans föräldrar. Ja, när exakt. De det beror på, exakt. Det beror ju på ja. om det går bra eller inte i matchen. Man vet ju aldrig med Johan där. Noll byten efter 80 minuter. Ja, det stämmer. 4000 har tagit sig till arenan och ser alltså en match som det står 1-1 i och 10 minuter kvar av ordinarie speltid. Ser det ut ändå som att båda lagen inte är nöjda. Och som att båda går för att ta tre pinnar. Faraj har varit bra i mottagningsspelet där alltså. Ja. Komma ner djupt, hålla undan. Sover tränaren i Gnaget? Ja, det är en bra fråga. Han kanske ser och litar på, men nu låter det som på kommentatorn att Celina är uppe och värmer i alla fall. Oj. Koulibaly, ingen jättebra mottagning men en bra passning där. Löser det ändå. Tykosen. Ut mot Modesto. Ja, det kommer tre spelare in i straffområdet. Kan bollen komma in då? Det är mycket, mycket duttande. Måste vara mycket mer direkta resoluta. Det är ingen bra fotbollsminut vi tittar på nu, du. Vilka tror ni vinner Allsvenskan i år, tror ni? Ja, det är ju såklart. Ja, vi båda tror Malmö. Press, hela vägen! In i press då! Bra Vaske! Och inkast Gnaget. Var Jalle nere i kuppen? Ja. Det var han, så då såg du nog honom. Ja, älskar Strandvallen. Det är svårt att inte tycka nej. Är det här? Oj! Oj! Nej, Berg! Oj. Ja. Celina och det är Abdelhakim Ali som går ut. Oh. Det är ett intressant byte. Nu blev jag ännu mer nervös. Det här är ju det centrala mittfält som inte funkar. Ja, faktiskt. Ja. Intressant då. Det är ett offensivt byte måste vi säga. För Celina är ju inte... Lika bra defensiv. Vi får väl se hur han ska lösa det. Ett långt inkast från Tykosen. Bra, det är väl typ som en hörna ju.
Och Saletros upp och... Dit. Nej, nej, aldrig! Det där ska inte vara någonting faktiskt. Ja, geniet Berg slår till igen. Vi får se. Han kanske hyllar vi honom som geni, eller så säger vi att hur kunde du inte se det vi trodde att vi såg? Men varför skulle han inte få behålla det? Bollen är på väg mot mål. Det är klart han ska få behålla målet. Det är 100% Pittas mål. De vill ha självmål. Men det hoppas jag inte för fantasy. Nej, men det kommer inte bli självmål. Kul om det blir 1-1, två självmål. Ja, men bollen är på väg mot mål. Så att då är det i så fall, då fattar de inte reglerna. Det är, om bollen är på väg mot mål, då får du målet. Oavsett om det styrs in eller inte. Oh, wow. Och där... Vad tror han tog på korven där? Det var allting på, va? Nej, det var en senom ketchup bara. Han halkade. Ja, jag vet. Men det är inte det. Det är inte allt när man halkar. Då är man helt... Ja, Jagne med inspelet. Det ska bli intressant att se nu om Mjällby kan rilla igenom lättare på mitten. Har varit ganska stängt centralt. Ja, och City spelar ju bara mot ett mål, men fortfarande 1-0. Så kan vi hålla det så här, är jag nöjd. Nej, ingen straff. Håll inte på nu. Håll inte på. Kasta då! Ah, herregud, vad är det där? Ja, nu då. Adam Ståhl. Med ett avslut som... Vi kommer förlora det här, 100%. Wolves 1-0 Kunja. Starta Ait Nouri, eller? Angelica Sundberg säger att alla är så skön. Ja, jag håller med. Det är bra. Bra. Fort idag! Vad ska du, Anton? Kan han få frisparken med sig? Nej. Det var också, hade varit billigt, va? Hade varit billigt. Oh. Anton. Ja. Jag har inget emot att han inte är med i truppen. Då får jag in Gusto, det är okej. Varför tappar vi alltid ledningen? Ja. Det var inte typiskt AIK, men... Den går. Tycker ni att 1-1 är rättvist? Ja, alltså det är så här. Chansmässigt så är det väl inte, det är inte jättekonstigt. Om något lag ska leda så är det väl Gnaget. Men ja, jag tycker att det har varit en jämn match. För mig är det absolut ett kryss. Men då måste man lägga till att Mjällby eventuellt skulle haft ett rött kort. Ja, hade behövt vinna idag. Spela ja. Bollen, vad driver ni eller? Ja, verkar nästan som att det är Gnaget som är mer nöjda med krysset här. Tack. Sätt lite fart på det här skiten nu. Gå för jävla sakta nu. Ja, Koulibaly med självförtroende. Säg ge mig bollen bara. Ja, men 1-1 är nog ganska rättvist. Så man ska sätta vid hela matchen. Bort därifrån nu. Och så lite fart. Kom igen, Racke! Ja, derby nästa vecka. Man behöver 3 poäng inför. Det tror jag inte någon säger något emot. Och det är väl i de här situationerna, de är ute på kanten, så blir det mycket duttande fram och tillbaka. Och inte jättetydligt vad AIK vill göra. Nu har ju Mjällby har också flyttat ner. De ligger jävligt kompakt i en femback nu och bara väntar. Det känns lite som att Mjällby har bestämt sig för att vi tar den här ettan och stänger och låser nu, va? Ja, och det vet vi ju att på Strandvallen är de ganska bra på att låsa. Hör. Ja, och nu är Tykosen borta från sin kant. Jagne, bollen ut mot Jagne. 3 stycken Mjällby-spelare in i straffområdet.
Kan Jagne få in bollen? Nej, det är bra försvarsspel av Saletros. Nu är det trötta ben. Faraj, ser han Selina? Nej, han försöker göra något själv. Och det var väl kanske inte det smartaste. Ge mig någon med lite power in här nu. Med lite energi offensivt. Ja, vem hade man kunnat ta in då? Ut med Koulibaly med Viktor Andersson. Det är dags. Ack, jag orkar ju. Men här hade man behövt, det är det här. Det är för mycket börja om. Passa, och så, nu är farten död. Nu är ju alla Mjällby-spelare samlade. Ja. Ja. Nu blir det ju de här handbollsanfallen. Och där är vi inte starka AIK alltså. Nej. Vi har ju ingen monster. Kan Selina få iväg någonting då? Nej. Och då får Mjällby kontra igen. Och jag vet inte om det här är en matchbild som passar Gnaget så bra. Men Mjällby väljer att ta det lugnt. Mjällby kanske har bestämt sig för nu att matchen ska sluta 1-1 om man är nöjd. Då får man bibehålla serieledningen en stund i alla fall. Och 7 poäng på 3 matcher tror jag inte någon i Mjällby tackar nej till. Nej, kom igen nu. Det är så trötta spelare nu. Herregud alltså. Ja, men nu är det. Ja. Sträcker sig efter den gör han. Och han är där igen. Ja, gult. Nej. Ja, gå nog, Vicky jobbar folk på. Släpp inte 2 in. Ajajaj, den där är inte snygg alltså. Nej, den hade kunnat vara. Orange är den i alla fall. Mål på frisparkar. Insläppta. Flest 2023. Eller nej, Mjällby gjorde 6 stycken på frispark. De var 1. Och AIK släppte in flest på frispark. Ska det bli så igen? Vi är i den 90:e minuten. Nej, det är ingenting av den. Hur? Och det blir hörna för Mjällby. Det blir hörna för Mjällby. Klockan tickar upp mot 90. Nej, det är ju en tydlig klack. Det är domaren igen som är ute på. En tydlig klack och Nordfeldt släpper ut den. Ja, ska inte vara hörna. Är det 2-1 på feldömd hörna? Det är en fast situation för Mjällby. Mjällby har flyttat upp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spelare in i straffområdet. Inlägget är bra, men nickas undan av Sotte. Och så kommer det en volley utanför. Fart nu då, gubbar! Fart nu! Ja, bollen är på plan så den måste man skjuta ut först. Nu är det ett byte. Nu är det Bergs jävla 90-minutsbyten, eller? Om han gör ett byte 90:e minuten, då är han ju bränd. Då är Viktor Andersson och Taha. Och Faka! Vad, de är 2,5 minuter kvar? Varför? Ja, var jag vet inte. Ja, nu är de 10:an i alla fall. Nej, Ahmed, det är Jalle Afghan. Nej, det är han inte. Det är han inte. Svensk. Han är svensk och lite finne. Är nog mer finsk än mig svensk. Okej då. Ja, men svensk finne då. Svensk. Ja, så det är ju som att han vill slösa tid om han ska köra ett trippelbyte nu. Jag vet inte vad tanken är med de bytena. Om det nu blir så, några byten. Koulibaly då, han vinner där. Fort nu då! Och Pittas försöker sig på. Snabba, nej, det är Selina som försöker sig på en tunnel, va? Ja, jag fattar inte. AIK som jagar. Det är 1,5 minut, då ska vi göra ett trippelbyte. Ja, bra jobbat av Koulibaly. Jag applåderar honom idag. Nej, de höll på att fucka och Taha. Jag vet, men det är också så här. Nu har du slösat 20 sekunder till. Vill man inte. Jag fattar inte heller. Det här är jätte efterblivet. Ja, Koulibaly har varit helt okej i alla fall. Absolut. Men åh herregud! Ja,
Det är en minut kvar och det känns väldigt stressat i Gnaget. Nu kastar man bort ett inkast. Acke lägger den på Faraj. Men vad ja, flyttar väl fram lite då. Molly säger att du borde bli kommentator. Du är jävligt bra. Tack så mycket. Vem vet? Kanske någon gång. Det hade varit kul. Ja. Tycho sen då. Vi såg ett riktigt bra inkast sist. Ser ut nästan som hörn. Då kan han få ett till. Ja, den är långt in. Bollen mot AIK. Spela nu då. Oj, Pittas. Ska du väl trycka till direkt? Istället kontring. Men Saletro stoppar den. Frispark till Saletro. Frispark. Lyft upp allt nu då, för fan. Sista chansen. Sista chansen här för Gnaget. 212 pers inne. Vi har tittat på 93 minuters fotboll. Det står 1-1. Och AIK är det lag som kommer att få chans att avgöra. Saletros ska skicka in bollen. Selina som är typ näst kortast på plan. Och Acke är de enda två i AIK-läger som inte är med in. Tykosen bör ju också springa in. Saletros fot. Kan han träffa en AIK-spelare? Kan AIK göra mål med? Om tiden är ju typ slut redan. Saletros inlägg är helt okej. Okay. Mot Faraj. Acke skjuter. Och bollen rensas undan. Och matchen slutar 1-1. AIK fortsatt obesegrade. Ja, Mjällby upp i serieledning tillfälligt i alla fall. 7 pinnar på Mjällby. 5 pinnar på AIK och en jämn match slutar 1-1. Ja, du får underhålla chatten lite. Jag måste springa och be bara. Ja. Vad är problemet med Berg och hans byte? Ja, det undrar jag också. Ska alltså det är mycket märkligt. Nu verkar det som att Tao Faka skulle in också. De ska ju komma några minuter innan så vi faktiskt har en chans att få forcera. Spelarna är helt döda från minut 80. Mycket märkligt. Nej, jag tippade 2-0 AIK paus, 3-1 vinst AIK. Så att jag hade tippat AIK som vinner det här. Alltså så här, det jag ville se idag först och främst var en prestation som skulle vara betydligt mycket bättre än det vi har sett i de andra två matcherna. Och det tycker jag att vi ser här idag. Så sätt så är jag på ett sätt nöjd. Men det är klart att jag hade väl haft med mig 3 poäng. Elfsborg. Mjällby ska inte stänga den här matchen med 11 spelare på plan. Det är såklart rätt. Ja, tänkte Gudetti. Nästa match. 1-1 mot Djurgården. 10 kvar. Kommer han in. Hänger 2-1. Alltså, du vet. Den, ja. Alltså, jag vet inte vad Djurgårdsspelarna eller Djurgårdssupporterna skulle göra om Gudetti skulle göra 2-1 89 nästa match. Det hade varit sjukt. Jag tycker att man visar idag att det här är att man har en högre lägsta nivå. Sen, ja, jag är också lite besviken på att bitarna inte kommer tidigare, att man inte tydligare vågar gå för det. Där kan jag också känna en besvikelse gentemot Berg. Nu ska vi se, vänta. Ahmed kommer tillbaka, då ska vi prata ner det här lite i Discorden. Så. Nu ska vi se vad det står. Ja, jag håller med dig där, Thomas. Vi har sett ut som ett riktigt jävla bottenlag nu i 2 omgångar. Idag så gör vi inte det, vilket är mycket positivt. Mycket bättre insats idag. Vad jag tyckte om Koulibaly, jag tycker att det är väl hans bästa match i AIK-tröjan i alla fall. Nu sjungs det starka ramser som sjungs nu inför derbyt.
Nej, så AIK är inte övertygade. Jag tycker att vi sätter inte Pittas tillräckligt mycket i spel. Det är väl det som är det största problemet, tycker jag. Ja, jag förstår det om Jigge skulle avgöra. Alltså, vet, hade det varit motsatt, då hade man ju kikat på Västerbron. Så är det ju. Vad jag tror om derbyt nästa vecka, det är Djurgården på Friends. Djurgården har startat den här allsvenska säsongen bättre än vad AIK har. Jag vill se en högre nivå från AIK här, men jag svårt att säga. Jag ska landa lite i den här matchen och sen på måndag ska vi spela in supportkanalen och då blir ju det inför derbyt, så att säga. Och då ska jag väl kläcka alla mina tankar när hunden landat lite i det här. Ja, det är ruskigt kvicktänkt av Pittas för 1-0 målet. Håller helt med. Jag skrattade högt när de bytte in Victor med en minut. Ja, det är alltså märkligt. Och de försökte byta innan vid 90, men även där tycker jag att det är för sent. Ge grabben liksom 5, 10, 8, någonting. Vad ska han göra mellan 90 och 93? Det händer ju inte säkert mycket. Palmen, du försöker bara jinxa. Jag vet att du känner när du tror att Djurgården kommer vinna, men du försöker jinxa bara. Jag ser din jinx. Alltså framspelningen, hockeyassisten på Mjällbys kvitteringar, otrolig faktiskt. Varför är Div så kåta på att säga hur mycket de har sålt ut på en arena? Jo, därför de är ju ovana med det. Det är väl det som är det enkla och korta svaret. Vi brukar ju sälja slut våra biljetter. Vi har Sveriges största bortafölje och så vidare och så vidare. Så vi har inget, vi behöver inte liksom skryta om det. Det är alltid så bara. Djurgården är väl ovana med att sälja mycket biljetter. Berntsen tycker jag inte man ska rikta så jättemycket kritik mot. Där är jag inte orolig alls. Det är ju Bergs matchcoachning, om det är någonting som jag börjar känna lite smått oro för. Ja, jag tror Viktor Andersson börjar närma sig en startplats. Faktiskt. Jag tror inte det är omöjligt att, vad ska vi säga, det här var omgång 3. Innan omgång 10 så har han startat match, det är helt övertygad om. Ja, Palmen, det kan mycket väl bli så. Man brukar kunna avgöra efter 1 eller 2 minuter vilket humör det är liksom på AIK. Men vi har ju inte lika många sådana här derbydödare på planen numera. I och med Milo skadad. Men vi har ju Anton där och så vidare. Så att, några har vi väl. Oklart om jag bränner ner till Malmö 28. Vi får se. Och självklart ska jag på Djurgårdsderbyt. Då var jag också tillbaka efter bön här. Vad har vi? Vad säger Pittas? Jag har inte hunnit lyssna. Jag har faktiskt inte lyssnat. Vad har vi då? Det är resultatet i allt för många derbyn. Ja, Isak med en brutal match ser vi här på skärmen också. Verkar supernöjd i intervjun där. Ligger trea i skytteligan. Bara 2 mål bakom Erling Haaland. Och har varit skadad typ, ja, inte halva säsongen då. Men har missat en hel del matcher. Det har ju också Haaland ska göra. Men vilken säsong han har. Ja, jag stod på 122. Längst ner på 122 alltid. Faraj idag, jag tycker att han är bra, han tröttnar till slut och det borde väl ha kommit ett byte lite tidigare på honom för att få in lite pigga ben där, men annars en bra match. Vad har du för tankar kring att Malmö skulle vinna 7-0 mot Värnamo? Jag vet inte om du behandlar den. Jag tror inte Malmö vinner med 7-0 mot Värnamo, däremot så tror jag att Malmö vinner ganska enkelt. 6-0 kommer de vinna med. Nej, 5-0. Ja, 5-0, 5-0, 6-1, något sånt där. De släpper kanske inte in något mål. Är du från Kristianstad från början? Stämmer.
Jag säger också att jag är riktig gnagare. Det är ett av alla andra lag som vi ska lägga till på listan här. Av lag som jag håller på enligt chatten. Malmö vinner inte med mer än 3-0. Okej, det får vi se. Spännande, enkla AIK. Vi ska börja runda av. Vi kan väl titta lite vad det är för status på Discorden här och se om några av er skriver där. För att göra reklam för den. Har ni inte prenumererat, gör gärna det nu. Tack. Och självklart så vill vi ju också att ni ska prenumerera på vår Europa-kanal. Så att vill ni göra det och stötta oss där också så är det uppskattat. Vi ska till 1000 prenumeranter innan säsongen är slut där. Och vi ska till 20 000 prenumeranter innan allsvenska säsongen är slut här. Så att, det finns en hel del milstolpar att jaga. Vilka låter högst på Friends, Diff eller Bayern? Oj, det beror ju på vilken match. Senaste åren har det varit Bayern, eller? Ja, det kan man väl ändå säga. Förutom nu senast. Djurgården var bra sist, men generellt Bayern tror jag. När blir det nytt avsnitt på Allsvenska kanalen? Jag vet inte om Grazy fortfarande är kvar. Mio, är du här? Borde vara idag eller imorgon, va? Ahmed, ska du till AIK mot Djurgården? Inte omöjligt att jag dyker upp när det är speciella matcher. Det får vi väl säga att det är ändå. Ska ni se Västeråsen? Nej, vi kommer runda av när som helst. Vi tar de sista frågorna här och kollar hur ni sköter er i Discorden. Vi ska se. Mjällby vinner har folk sagt. Inte jättemycket som har hänt här och ingen som har skrivit hets. Ska jag vara först då? Hetsa! Så. Jag kan vara först där så kan ni skriva in. Men vill ni skriva något där eller skriva något här så kollar vi. Kolla fantasy. Okej, vi kan kolla lite fantasylag. Ska vi se. Vad har vi mer? Vi har Kribbe här. Vill du prata lite Kribbe om Djurgårdens match imorgon? Ska vi prata, eller om vi har någon annan som hejar, om Johan också är kvar, kan vi prata om Djurgården. Idag då så har vi från, är det Trasjoxan det här? Bra, ganska mycket lag som har skickats in nu. Men vi tittar på de senaste lagen då. Eddie skickade in ett lag. Ska vi stänga av ljudet där så kör vi färdigt här. Så, om vi tittar på det här laget då. Du har Kurtulus, du har Sätra, du har Dovin. Så dubbelt Hammarby där bak. Nej, skippa det, allt som har med Hammarby att göra. Ja, förutom Besara. För om det är något mål för Bayern så är ju alltid Besara involverad. Så att, men resten, och nu kommer ju Bayerns spelschema bli lite bättre. Så att, det behöver inte vara dåligt med Besara, men man kan inte ha Dovin och Kurtulus när Bayern ser ut som de gör. Nej, Kurtulus spelar ju knappt. Nej, Kurtulus snabbt. Ja, och annars. Ja, Pittas fick du ditt mål på nu. Kanske också lite för mycket gnaget att ha Modesto, Saletros och Pittas. Kommer inte bli så många mål offensivt som det ser ut. Ja, och här också på matchstatistiken ser vi att det var 1-23 för Mjällby, 1-08 i XG för AIK. Så typiskt 1-1 match. Och AIK där just nu fram tills dess att alla andra Stockholmslag spelar i alla fall längst upp i Stockholmstabellen. Fem poäng efter tre omgångar. Hade du tagit det på förhand eller är du lite besviken? Nej, jag hade tagit sju. Sju? Ja, det hade jag tagit. Ja. Inte fem. Nej. Men det är så här, på ett sätt, vi är obesegrade. Vi hade kunnat varit Norrköping eller IFK Göteborg. Ja, det hade alltså, man kunnat vara. Västerås-Halmstad spelar sen, kommer vi inte titta på, men kan man ju såklart titta på själv och säga vad man tycker om den. Sygelagen Anasi Tellin känns ju perfekt från Malmö. Dubbelt Djurgården har jag inget emot heller. Chilufya såg ändå helt helt okej ut. Den är nog inte vald av så många. Nej, exakt. Eller den. Trenskov behöver inte, det här är inte dåligt. Väl ett helt okej lag. Sen är det några spelare som jag undrar varför det inte finns mer pengar att ta upp dem. Jag har inte jättebra koll på Milovanovic. Men jag känns som att det hade kunnat vara en bättre lirare där.
Det är ett ändå ganska dyrt mittfält. Alltså Nanasi 12, Bergvall 8,5, Trenskov 7,5 tror jag. Modesto 7. Så, ja, så kanske där pengarna försvinner. Ville skickar in sitt lag och det här laget är... Är det ett av de sämre vi har sett? Ja. Al Holmström och Lundgren. Men Al Holmström, alltså, ja. Alltså det behöver inte vara dåligt, men man behöver inte så här tidigt sticka ut med så många spelare. Nej. Du har Åslund, du har Lundgren, du har Baidu som inte jättemånga sitter på. Du har den dyraste backen i spelet, borde det vara, va? Larsson. Ja, det är det. Så att, ja, det är lite för många som du sticker ut med skulle jag säga, men annars... kör vi på. Vi tar två lag till. Sen kommer jag pausa för det kommer in allt för mycket lag. Och jag är trött på att titta på fönsterlag helt enkelt. Vad har vi här då? Ja, många som sitter på dubbelt Mjällby behöver inte vara dåligt. Alltså Mjällby, det är det som är så farligt. För att de, alltså, de kostar ju väldigt lite pengar. Alla ligger på så här 5,5. Ja. Det är det. Man landar oftast där. Och det är väl bättre att ha en Mjällby för 5,5 än att ha... Fan vet jag, någon så här bänkspelare någonstans. Men man ska inte stirra sig för blind på Mjällby. Eller ja, de leder allsvenska nu så kanske. Ja, Jabir startar han idag. Hoppas att han får sitt första allsvenska mål. Ja, Ode Falk återigen här. Det finns många bra spelare i ditt bygge och sen har du några. Ja, men det är några också som du sticker ut med. Sista laget som vi tittar på för idag. Så ser vi Tykosen, stackars dig, Modesto, Bergvall, Nanasi. Det här är ett bra lag med Stensson som får spela hela tiden. Ja, kanske lite då. Jag såg inte att du hade Jansson i kassen. Får väl se hur det blir. Och sen Ofosu Adjei. Ja, är väl helt okej. Okay. Tack så mycket för att ni skickar in lagen. Jag tänker att vi ska se här. Kolla. Kom Dag Naget, skriker Palmen. Bra. Vi vill ju ha lite hets här. Och tänk på det. Viktigast här. Vi kan vara hålla på med varandra hur mycket vi vill. Men det ska finnas en viss nivå. Överdriver folk så kommer vi ju behöva att tajma ut er. Och får man en timeout så vet man att man gick över gränsen. Men Johan håller på här. Rottpack och såhållna. Alltså. 3-åring Johan. Men Johan, hoppa in i live-kanalen här så kan vi ta en intervju på dig. Och sen så avslutar vi. Johan, jag vet inte hur jag skriver, men där så. In i live-kanalen. Så tar vi en intervju på Djurgården och tar tempen på Djurgården och vad vi tror om den matchen och sen avslutar vi. Vad har vi här då? Ni tittar aldrig på mitt ju. Sorry Palmen. Skicka på Instagram så lovar jag att jag svarar där. Det är mitt lag under. Kika en extra. Ni vet om vi fortsätter kika en extra kommer det aldrig ta slut. Så att, vi måste stoppa där. Men vill ni att jag ska reagera på era lag så kan ni skicka dem på Instagram. Så kommer jag eller någon annan på Insta svara. Det kan jag lova. Jag har anlänt. Sådär, vi har också fler info här, Citymatchen uppe tills dess att Johan hittar in i chatten. Jag är här! Det har han redan gjort. Så att jag borde ju höra dig om jag sätter på ljudet här, eller? Johan, jag kommer snart. Eller? Jag är här! Ja, du är här. Varför är det så lågt ljud bara? Vi ska se. Nu då, prata! Ja, hallå! Ja, jag hör dig. Har du honom, Jalle? Nej. Du hör inte honom. Men vilken är han på då? Jag är inne på försöker att lösa det här på något sätt. Ja, men nu är ditt ljud bättre. Okej. Okay. Vänta. Ska se om jag kan få upp kameran här också. Ska se. Oj, här var det sol. Vänta om jag täcker solen på något sätt. Där. Ja, nej, men det hör man bra nu. Det är bara vi ska försöka få till så att Jalle hör det också. Jag har i den telefon... Jag är inkopplad på 4 nu. Ja, men det ska funka. För det betyder bara att det är den här vi ska höja. Så det borde funka. Vi ska se. Testa prata igen Johan. Så ska vi bara se. Nej, varför funkar det inte då? Varför hör vi inte honom i de här? Ja, det här. Kör, kolla. Ja, testa och byt på den. Så tar vi en sån här.
Där? Okej. Om vi byter. Live-stream. Vi håller på att mixtra lite. Nej, men det är ingen fara alls. Det är ingen fara alls. Inte. Båda två. Jag kommer ut om en stund. Ja, men nu hör jag i den här. Så det är hörlurarna. 10 minuter typ. Så. Ja, jag hör dem här nu. Okej, testa igen. Mm. Ja, nu hör man. Hallå. Så. Den här också. Ja. Vad märkligt. Så nu ska, jag vet, men det är väl något. Det var helt ikopplad eller något. Bra. Vi har Johan med oss som ni kan se. Vi ska sätta på helskärmsläge här. Innan vi gör det så kan vi flytta upp så att vi ser hur streamen ser ut. Nej, men den såg bra ut när man har helskärmsläge. Ska lägga den här. Och så ska vi köra. Vi kör en intervju med Johan och pratar lite. Pratar upp matchen som stundar mellan Djurgården och Sirius. Prata lite dina förväntningar kring den matchen. Har ni några frågor till Johan så kan ni ta dem här. Men jag tänker också att vi ska prata lite om vad vi tycker att vi såg kring den här matchen. Men jag tycker att det ser bra ut på YouTube också. Satan, vilket mittbenar du har nu, Johan. Jag sitter i stream. Ja. Det är så vårt kanal, jag sitter i stream. Hallå, fokus! Jag ska prata om saker. Ja, förlåt. Ja, men det kommer en person hit. Vilken jag måste uppdatera läget här. Ja, hörde du vad han sa om din mittbena? Han säger, vilken mittbena du har idag? Är det mittbena? Jag vet inte. Mittbena är väl den är liksom en centimeter ifrån mittbena, tror jag. Det ser ut som det klassiska M-et. Ja, det är jag. Ja, men lite så. Det är en väldigt punchable djurgårdig... Sofia face. Nej, det är ett väldigt djurgårdig... punchable Sofia face, okej. Okay. Du har en väldigt djurgårdig frisyr i alla fall. Så är det. Men du är djurgårdare också. Palmen suger, pussvirre. Det är många här som håller på. Nej, alltså jag försöker sluta vackra djurgårdsnyllet på Johan. Ja, till och med praise om hur du ser ut. Och en vacker hoodie, säger de. Men jag tänker vi ska prata... Herregud. Ja, du gör ju det är bra. Vi börjar väl med matchen. Vad tycker du? Jag vet inte om du såg hela AIK-matchen. Jag såg ingenting av den. Nej. Jag ska vara helt ärlig. Jag såg ingenting. Då pratar vi... Då kan vi strunta i det. Vi kan hoppa till Djurgården Sirius. Djurgården hade fram till minut 87 en härdisk insats mot Häcken. Det var väl kanske inte riktigt så, men resultatmässigt i alla fall så var det härdiskt. Och sen från ingenstans så fick man vända från 0-3 till 3-3. Tokman kommer in och ser ut som så bra som man tror att en spelare som har spelat högre upp ska vara. Vad är känslan inför den här matchen då? Alltså känslan i den här matchen är väl lite så. Jag tror ni var inne på det lite i avsnittet som jag såg. Ert studieavsnitt. Att Djurgården, är man hemma mot Sirius så ska man ju bara vinna den matchen. Och det är inte svårare än så. Även om Sirius har sett ganska bra ut. Och jag skulle inte, det är inte låga odds på att Noel Milleskog knoppar dit en kasse. Jag skulle inte bli förvånad om man gör det. Men det är en match som man bara ska in och vinna. Man ska kriga i toppen, man möter Sirius hemma. Det ska inte vara något annat än vinst, och det är det som gäller. Så att om jag får chansa så tror jag att det är 3-0. Ja, vi säger ju till er att både jag och alla har ju tippat att, att man vinner med 3 bollar. Han sitter bredvid dig. Fråga om han fick blöta. Jag lovar Alexander Styrman, det räcker nu. Men det är roligt. Det är roligt att du alltid fokuserar så mycket på håret. Vi kanske får se om du får sällskap där. Du verkar vara bra på att heja bort dem från streamen. Men så här då. Mjällby och AIK kryssar. Det är ett stundande derby också. Är det någonting här? Ni har vunnit ett derby. Börjar bli lite orolig för Gnaget här. Helt obesegrade efter 3 år. Alltså helt oironisk. Så man gör ju alltid orolig för derby på Gnaget. Ja. Jag kommer ju aldrig gå in helt 100% självsäkert när det kommer till ett derby. Det kommer ju aldrig hända. Nej. Men... jag vill inte ens tänka på den matchen än. Jag känner att vi kan väl börja med att vinna mot Sirius. Och sen det som händer mot Sirius händer. Och sen får jag ta Gnaget efter det. Så ska jag börja tänka på Gnaget nu, det kommer jag må för dåligt. Så att jag vill liksom inte... Jag vill man inte. Ser väl den här hända att Djurgården vinner över Sirius ganska övertygande. Och sen kommer den här hybrisen. Du vet, när ni börjar känna så börjar ni kaxa på sociala medier och leka liksom... Som att det är något det inte är. Och sen blåser domaren igång. Och sen står det 3 etage div som bara står och ångrar att de föddes.
Nej, det är riktigt så var det inte. Körda på läktaren på plan och sen är det 2-0 och sen är det segerintervju av mig och du får köra någon slags intervju på andra sidan mos. Är det, ser vi inte alltså, det råkade ju bli på ett visst sätt i kuppen. Ja, att ni där det blev lite omvänt där, skulle jag väl påstå. Ja. Det var ett annat lag än AIK som vann den matchen. Vad jag kunde se i alla fall. Så var det ju inte, det var inte AIK som vann den matchen, det var något annat lag. Alltså kuppen är ju jättelänge sedan. Ja, men det dråkade bli sig i allsvenskan också, så att ska inte hade du sagt till mig för 5 år sedan att det skulle bli så hade jag väl kanske köpt det mer än vad jag gör nu. Utan nu är det ju så att sett till de 3 senaste matcherna har vi plus statistik, så att jag är inte orolig på det sättet. Det här med derbyspöke och allt vad det där, det har jag skickat långt bort. Det är väl mer att jag kommer aldrig gå in i ett derby mot AIK och känna att vi kommer vinna den här matchen. För att det är ett derby, det lever sitt egna liv. Det spelar ingen roll vilket lag som är bäst eller vilket lag som är sämst. Utan det är, varje derby lever sitt egna liv. Mm. Lite, den största frågan dock är ju om du kommer köra intervju eller om det är något nytt inbrott eller något sånt där. Nej, vet du vad? Jag kan faktiskt förklara det där. Jag kan förklara det där live redan nu. Det har jag gjort förut, men det kan jag göra nu. Att problemet var att jag hade 3 intervjuer planerade inför den här matchen. Mm. Och när det står 3-0 till Häcken så skriver alla 3 till mig att vi vill inte bli intervjuade. För att de är för arga liksom. Och då kände jag så här: vad kommer ni att köpa? Att jag förklarar det som det är eller att jag säger det här. Och då så sa jag det där. Men innan det ens blev 3-1 så bad jag dem snällt om att snälla ställa upp. Och då sa de okej, vi kör. Och då hade jag redan grävt min grop, så då kunde jag lika gärna gräva vidare i den här gropen. Jag kunde liksom inte ta mig ur. Ja. Så att just den kvällen så fortsatte jag på den vägen. Men jag tänkte ta upp det på måndag egentligen, men jag kan lika gärna ta upp det nu. Ja, men du kan ta upp det på måndag också. Då fick jag alla som är här ett inside scoop, de 120 som är här. Så att det handlade inte om att jag inte vill intervjua. Det handlade om att jag hade ingen att intervjua. Så att det var det som var problemet. Jag har intervjuats efter en torsk mot Gnaget och jag har intervjuat efter en torsk mot Värnamo hemma. Så det är ingenting med det att göra, utan jag hade ingen intervju bara. Ja. Nej, men det spär ju på det här med att när det går dåligt för Djurgården så vill ingen vara med. Så att, du får ju prata med dina kompisar. Jo, men de säljde ju upp efter, det stod ju 3-0 när de blev övertalade till att ställa upp. Ja, men det är bra. Så att, ja, så att det har inget med det att göra. Snyggt, jag ser ju på Jalle, jag känner ju Jalle tillräckligt bra att när det blir för mycket Djurgården så vill han ju egentligen skjuta sig härifrån. Så jag har slutat, jag zonade helt ut, du känner mig så pass helt zonade ut. Jag tänker... Ja, men ta det lugnt nu. Men jag kommer snart, säger vi lägger in live odds på att dina polare som har kommit, är det 2 stycken? 3. Alla djurgårdare? Nej, ingen EU-gårdare. Ah, okej, då var det inget. Okej, nej, exakt. Fint. Anna har ju trott att alla ni var EU-gårdare. Bra polare du har ändå. Det var väldigt shit, vad nedslagen nu du vaknade Jalle till igen. Ah. Kanske de har bjuda in. Vi ses i Bayern här alltså. Jag kommer om en halvtimme, Johan. Ja, det är bra. Nej, men åk till Norrtälje, det är bara att komma. Snyggt. Bra. Tack så mycket Johan. Vi lär höras imorgon. Om inte annat så ser vi dina intervjuer. Vad tycker jag om matchen? 100%, yes. Så har du något om vad Jalle tycker om matchen? Du kan bara svara på det, även om det kanske inte var riktigt till dig. Alltså, det är ju deppigt att vi fan aldrig kan få, eller aldrig är väl att ta i. Men det är klart som fan vi ska vi ska våga lite mer när vi väl leder med 1-0. När det blir 1-1, gör byten och våga liksom bröstet utåt och gå för det istället för att springa runt med massa trötta spelare. Lite bättre matchcoachning från Berg hade inte skadat. Du såg inte matchen, Johan, men han väntade till när det hade gått 91 minuter att byta in Victor Andersson. När kom Selina in då? Efter 80. Ja. Det är svagare. Och Mjällby gör 1-1 i 73. Ja, det borde ju kommit direkt vid 1-1, kan man tycka. Ja. Så borde det varit. Vi kommer få anledning att prata om mer om det på måndag. På måndag är väl båda ni med. Det är väl Jocke som saknas för att Bayern spelas. Ja, men då kommer jag väl där. Så att, vi syns på måndag om inte annat. Vi lär väl prata här eller någon annanstans innan det. Tack så mycket för att du joinade. Alla ni som är här, tack så mycket för att ni har tittat. Vi syns i kommande avsnitt och glöm inte att prenumerera på båda kanalerna. Och när vi har Johan här också, prenumerera på Tänk om och leta efter Äkta fans och klaga på Jalle att han inte släpper fler avsnitt. Tack så mycket och ciao!